Här är det livat i Boråshallen i staden Borås uppenbarligen. Det är dags för Finnkampen, den 14:e i ordningen i innebandy. Håller på att bli en stolt tradition i innebandysammanhang mellan världens två bästa innebandyländer. Fyra matcher under dagen och den första vi kommer att se är U19 dam, Sverige mot Finland. Expertkommentator David Jansson, vad förväntar vi oss? Ja, det blir väldigt intressant att se. Senast de möttes på EFT så vann ju Sverige med 8-3 ganska komfortabelt. Finland har ändrat lite grann och Sverige har jobbat med utveckling och Sverige är väldigt demokratiska i ledarskapet. Förbundskapten Åsa Kotten Karlsson pratar om att de väljer på fyra växlar och att spelarna själva får styra. Det där tycker jag ska bli oerhört intressant att se, för det är väldigt modigt greppat när man träffas en träning och sen ska kunna välja på fyra olika typer av växlar. Finland är regerande U19-världsmästare, men Sverige vann senast i höstas. Så det är kanske framförallt de lagen som möttes i höstas som vi tar och jämföra mest med. Precis, men så är det. Det finns ett väldigt litet fokus på Finland från svenska ledningen. De har inte riktigt koll på hur de kommer att spela. Men tänker sig ändå om de ska göra en kvalificerad gissning att Finland kommer att spela en ganska hög 1-2-2-press. Det är väldigt intressant innebandy. Det är väldigt få länder som spelar så. Det är typiskt finskt och det kommer säkert att styra matchen rätt mycket. Men det är svårt att öva uppspel mot och sådär när man inte vet riktigt hur de kommer att bete sig. Härligt. Vi tar och tittar lite grann på hur lagen kommer att se ut idag. Den här Boråshallen kommer att fyllas upp under dagen med folk, ska vi veta också. Det här är den första matchen av fyra. Och så här ser det svenska laget ut, hela laguppställningen. Det är väl några namn vi ska ta och titta lite alldeles extra mycket på. Vi har till exempel då nummer 25 Ellen Tillman och nummer 22 Tilda Flodell som bildar anfallsparet ihop med Sara Sten, nummer 27 i första kedjan i Sverige, som har varit väldigt lyckad och som är intakt sedan förra mötet. Ja, Sara Sten från Ändre som är van att kunna vika ut bollen på Anna Jakobsson som gör mål på allting i princip. Och Åsa Kotten Karlsson, förbundskapten, pratade om att hon ville se att Sara som individuell utvecklingspunkt tog lite mer skott själv. Det blir intressant att se. Och backparet i andra femman ska vi också hålla ett öga på, Stina Ander, nummer 9, och nummer 23, Linnea Almgren, som var oerhört framgångsrika senast. Det är dags för nationalsången. Det är dags för nationalsången. Oy mames o misen
Sverige mot Finland. Det handlar om damernas U19-match och så här ser den finska laguppställningen ut. Titta framförallt på nummer 18 ska vi hålla ett öga på. Nej, fel av mig. Nummer 15 är det jag menar, Alisa Pöllänen. 18 är bra som, också faktiskt. Den nämnde du två av de bästa tycker jag. Ja, härligt. Ja. Nummer 18, nummer 15 till att börja med, Alisa Pöllänen som vi ska hålla ett öga på. Hon är högerforward i första femman. Väldigt, väldigt produktiv spelare. Ett oerhört sinne för både mål och assist. Och är väl ett, i mitt tycke i alla fall, det starkaste offensiva vapnet i ett finskt lag där vi inte vet riktigt lika mycket om, som vi inte vet riktigt lika mycket om som det svenska. Inte av den anledningen att vi är dåligt pålästa, utan av den anledningen att de har bytt ut en hel del spelare. Så att det blir spännande att se vad Finland kommer. Och dels hur de kommer att ställa upp taktiskt, men även vad de har för kvalitet på spelarna. Och även nummer 18, som vi nämnde, Julia Paura, är också högerforward i tredje uppställningen. Det här är finkampen i innebandy, den första av fyra matcher som spelas under dagen den 2 februari. Det är den 14:e upplagan. Det har spelats 13 förut och Sverige har en ledning med förkrossande 11-2 i finkampen hittills. Finland har vunnit den första och den senaste. Det stämmer. Det är så. Många förväntar sig en ganska så jämn och tight match här också. Vi ser också de danska domarna i bild här. Lite intressant. Jag har ett förflutet inom dansk innebandy ett par år. Och den domarnivån kan vara oerhört svajande för att vara mild. Ja. Så att det blir intressant att se hur det kommer att påverka den här matchutgången. Men... Du har gett dem väldigt bra förutsättningar. Vi hoppas att... att de, precis som spelarna, kanske är här för att se och lära. Ja, ja, absolut. Absolut. Steppa upp det lite grann där. Men det blir spännande att se. Som sagt, den taktiska matchen. Oerhört intressant tycker jag. Sverige pratar mycket om sitt eget spel, men greppar efter väldigt mycket. Som sagt, där spelarna själva, femmorna själva, får välja mellan fyra olika växlar. Där det börjar ifrån att stå på egen planare i princip till helplanspressa. Oerhört ambitiöst. Det ska bli kul att se om det löser sig. Finnarna kända för att trycka upp i en 1-2-2-press. I EFT, senast de här två lagen möttes, så spelade finnarna ett väldigt avvaktande 1-2-2-spel med en libero bakom en box kan man säga. Och det är ett oerhört märkligt sätt att spela innebandy på, så att jag är taktiknörd som jag är väldigt spänd på det här. Du är ingen stor fan av det sättet att spela? Jo, men det gillar jag. Men det, jag tycker överhuvudtaget när någon försöker komma på något nytt är det roligt. Men jag förstår inte hur det ska fungera. Men de var inte speciellt framgångsrika med det. Senast de möttes vann nämligen Sverige med 8-3 och de svenska spelarna beskrev det själva som mer eller mindre utspelning. Ja, det var... finska laget. Precis, och i takt med att det finska laget tryckte upp den här 1-2-pressen i banan så blev de mer och mer störda. Och av den hypotesen då kan man någonstans tänka sig att det kan komma en lite hårdare press från Finland. Den matchen vi pratade om spelades den 4 november som en del av EFT, European Floorball Tour. Den spelades i Schweiz i damernas fall då. Det som har hänt med det finska laget är att de har bytt ut ganska många spelare sedan den matchen. Och som också gör att Sverige inte har speciellt bra koll på finnarna. Jämfört med vad de kanske hade senast. Ja, precis. Det känns som att det var dels det och dels ett aktivt val också från den svenska ledningen och inte fokusera så mycket på Finland. Det är en evig fråga för en tränare. Hur mycket ska man bry sig om det andra laget? Är man nonchalant om man inte gör det? Eller är det tvärtom så att om man gör det för mycket så sätter man för mycket respekt i de egna spelarna? Det där är ju en balansgång. Är man bra på att prata så löser man det då som tränare. Speciellt i de här åldrarna. De här tjejerna är ju 17 och 18 år gamla och under en utveckling som kanske kommer nå kulmen på om 10 år. Verkligen. Hur mycket de har att lära om sitt eget spel inte minst och så.
Och du pratar om de här växlarna. Kan du beskriva dem lite mer som Sverige? Det ska jag göra. Sverige spelar utgår från ett 2-1-2-zonsystem. Alltså det vanligaste egentligen man kan tänka sig som en femma på en tärning i princip. Den första växeln bygger på att man i princip man växelstöter lite grann runt halva plan, alltså väldigt tajt med fem spelare. Den andra växeln, då tar man sig upp på en bit in, kanske halva-halva som man pratar om, alltså 75% av banan upp och sätter en växelstöt. Där alltså högerforwarden pressar på högerkanten men faller tillbaka när bollen är på andra kanten. Tredje växeln så är det ett styrspel där man kliver upp hårdare med ena sidan för att forcera spelarna åt ena kanten helt enkelt. Upp med ena kanten och stänga andra kanten. Och den fjärde växeln är en helplanspress där man utgår ifrån en 2-1-2 och tar upp man-man. Och det där vet jag, det där är svårt. Väldigt svårt att göra. Det här David var mycket på en gång. Vi kommer återkomma till det under matchen när vi ser vad det är som händer. Vi ser också prestationerna här. Sara Sten, centern i första femman som kommer in. Nummer 25, Ellen Tillman. Och till slut då nummer 22, Tilda Flodell, en första kedja som vi förväntar oss en hel del av. Ja, 4/5 SSL-spelare på utespelarsidan där och på den femman. Så att där förväntar vi oss väldigt mycket av. Det är en väldigt bra formation som har vi väldigt lyckad och intakt för övrigt från EFT sist. Jo, det här med växlarna är väldigt intressant och just att spelarna själva får vara med och bestämma och att ett av alternativen är en helplanspress, det tycker jag är intressant för att jag vet av hävd att spelare är ganska försiktiga när det gäller att helplanspressa. Så att jag tror att får de inte de direktiven från tränarna så undrar jag om de kommer att göra det. Matchen är igång, den 14:e upplagan av Finnkampen. Finland i blått och vitt. Sverige i sina klassiska gulblåa dresser. Vi såg Sverige starta med en väldigt avvaktande 2-1-2. Vad jag tippar är deras första växel. Så såg det ut i alla fall. Det var väldigt stillastående i försvarsspelet. Stillastående som såklart kan vara något bra också i det här fallet. Eftersom det handlar om nyttiga misstagen och hålla sina positioner rätt. Vi ska också nämna målvakten Beverly Smedenäs. Nummer 1 som börjar den här matchen. Det är sagt innan att de två målvakterna ska dela på den här sysslan och byta halvvägs in i matchen. Vi får se om det utvecklar sig så också. Det är Amanda Hill som kommer att komma in i så fall. Två väldigt bra målvakter i Sverige. De gör också sina sista U19-landskamper. De faller sen för åldersstrecket. Det är ganska många tjejer i det här laget som gör det. Som i den här matchen tar tack och farväl till internationell juniorinnebandy. Där såg vi Stina Ander som vi pratade om lite snabbt innan när vi såg laguppställningen nummer 9 i Sverige som stod upp och vann en boll på väldigt, väldigt typiskt Stina Ander-manér. Det som inte var lika typiskt var att hon blev open ice-tacklad av en egen spelare. Det ser man inte så ofta. Hon är väldigt tuff själv, Stina dock. Så hon klarar nog det här. Stina Ander med den yviga hästsvansen. Nummer 9 på ryggen, vänsterback i den här femman. Typiskt tecken på en bra vaken spelare som kliver upp i banan för att stå upp när andra laget försöker halvkontra lite grann. Det där gillar jag att se. Och Stina Ander är en väldigt, väldigt duktig innebandyspelare. Och så kommer de respektive tredje femmorna in. De första bytena handlar ju mycket om att känna på varandra. Lite osäkerhet innan det har satt sig. Riktigt häftig grej var att här Sveriges tredje femma klev upp i den här. Jag tippar att det där var den högsta växeln av dem. De var på väg att växla från 2-1-2-systemet till man-man och satte hög press. Riktigt kaxigt gjort av en tredje femma. Nathalie Jakobsson höll på att slå en riktigt bra passning till Matilda Sjödin. Vi får se om vi kan få se mer av den varan. Här kommer de upp igen. Sätter pressen upp. Kolla här, nu går de. Ja, det blir för en zon där. Ja, två svenska anfallare som jagar bakom mål. Och det tyder på självförtroende att man vågar göra det. Ja, det gör det. Och det här är väl ingen tredje femma i tredje femmans bemärkelse. Så att säga, det är väldigt bra spelare här också. Men intressant att se nu här att meningen var att de skulle gå upp i en man-man-press, som jag förstod det. Och där var det båda två forwards som fick på en av de finska spelarna. Och i längden så kan det bli lite lurigt eftersom det såklart rent matematiskt kommer att sakna någon annanstans. Nu ser de mer ut om man-manna. Men där händer exakt samma sak igen för övrigt. Där är det just Nathalie Jakobsson som går för högt. Matchens hittills farligaste målchans. När Finland kommer i ett mycket, mycket bra läge. Och det händer faktiskt precis det som jag pratade om. Att det är Nathalie Jakobsson som blir lite tveksam i pressen här. Man ser nummer 16 som springer med vitt pannband här till höger bild. Hon kommer efter och då blir det som en kedjeeffekt av det hela vägen att Sverige tappar. Man kan alltså inte spela man-man utan att spela man-man så att säga. Då blir det jobbigt. Det är Ella Sundström som spelar fram Vera Kauppi. Som dock får bollen över. Det ska vi tacksamma för.
Så vi får bra utdelning på den här man-man-pressen. Inte några heta kontringschanser än, men vinner boll och stör Finland väldigt högt upp. Det var alltså svenska första femman som vinner och gjorde precis samma sak. Så de har fått blodad tand här direkt och det är kul att se. Ett uppspel som Sverige får ordning på till slut. Sara Sten når inte bollen riktigt, men Sverige biter sig kvar. Tilda Flodell och Ellen Tillman båda drar på sig ett svenskt frislag och då får vi chansen att byta. Svenska första femman har gått in och spelat en väldigt, väldigt låg växel i första bytet, var nu uppe och helplanspressad i andra. Härligt att se och har de tagit de besluten själva, tjejerna på bänken, tycker att det är väldigt moget taktiskt spel. Ett bra skottförsök av Adina Augustsson. Oerhört svag finsk mur. Två spelare som stod jätteoförberedda. Titta här, inte ens någonstans mitt emellan och gå ner och täcka och kliva på. Det kan man inte göra. Då skjuter det. Det är för lätt att skjuta mellan benen innebandy som man ser där. Bra skott från Finland. Det första på mål hittills i matchen. Ta en liten extra. Sida, Vera Kauppi som var i ett bra läge förut också som får chansen igen. Ta en liten extra tick på Stina Ander här tycker jag som trampar in med bollen här. Nian som vi var inne på tidigare, väldigt, väldigt offensiv och frejdig vänsterback. Stina Ander som går på Sanda idrottsgymnasium, har som tränare där Johan Andersson. En välkänd svensk mångårig landslagsspelare och flerfaldig världsmästare. Mm. Som har väldigt mycket och just det, och som har väldigt mycket gott att säga om just Stina Ander och hennes utveckling. Det har hänt väldigt mycket senaste året och inte minst med hennes egna inställning till träning och det i kombination med hennes förutsättningar så spås hon en lysande framtid i svenska landslaget för säkert många år framöver. Ja, och det pratade ju Åsa Karlsson, förbundskapten, om också att hennes individuella utvecklingspunkter var att stärka fysiken för att bli ännu bättre då. Stina Andersson har gjort 13 poäng på 19 matcher i damernas SSL som back i ett ganska dåligt lag. Oerhört imponerande. Mm. 13 poäng på 19 matcher som back. Riktigt bra. Som sagt, ett lag som inte skördar så jättemycket framgångar hittills. Nu är det andra svenska tjejer inne på plan som försöker etablera ett spel, men så länge tillbaka tryckta av Finland. Och så byter vi in vår första line igen till Ellen Tillman, högt. Finland spelar mycket riktigt en 1-2-2-uppställning som är hyfsat passiv. Hittills har Sverige mest försökt slå det genom att slå några halvdassiga flippbollar genom mitten. Och det tror jag absolut inte är rätt sätt att försöka slå det här systemet på. Det är svårt att se, för vi får inte se hela systemet så mycket under kameravinklarna här. Och där är ett svenskt frislag i väldigt bra läge. Vad får vi se då? Sara Sten ställer sig vid bollen. Ett bra läge för variant. Ja, just det. Nej, Caroline Sundby sköt inte. Vi etablerar spel i anfallszon istället. Det kom en variant, men det var lite fel position för att göra den. Det handlar om att en spelare springer runt bakom mål för att komma ut och få en dålig vinkel och skjuta. Att man skulle lura att all annan action hände på andra sidan. Intressant teoretiskt, men genomfördes inte så bra. Tilda Flodell blir av med bollen till finskorna som börjar om med anfallet. Svenska backarna den här gången i form av Linnea Almgren stoppar anfallet. Stina Ander, som vi pratade om, med bollen. Försöker bygga upp någonting. Mm, här ser vi två finska forwards högt uppe, men det som är speciellt med det här systemet är vad som händer bakom. Så här spelar många lag, men bakom kommer två på rad. Där kommer de. Det är alltså en 1-2-2-uppställning från Finland. Bra läge för Frida Rydfjäll. Här ser vi det bra. Finland som alltså etablerar, säljer fyra spelare ganska högt upp. Kom också ihåg att ni kommer att kunna rösta på matchens lirare i den här matchen genom Facebook. Vi ser siffrorna och tecknen i bild. Var med och rösta. Man kan vinna biljetter till SM-finalen i innebandy. Häng med här på sportsground.tv.
som också länkas vidare genom Svenska innebandyförbundets hemsida innebandy.se när Sverige har ett mycket bra läge. Det bästa i matchen hittills skulle jag vilja påstå. Ja, en ren bjudning. Vi ser här ett försök att vara på hockeyspråk, skulle kallas för en toe drag tror jag, som finska spelaren försöker göra men misslyckas med. Det där är ju för billigt såklart. Det är Elin Björkman som är framme och det är också hon som, ja, hon går rakt på mål. Hon är snabb på mål och hon finns där framför. Och... ja, hon är bra. Hon är ättrig och har många bra egenskaper för att spela det forwardspel som borde passa mot de här finska backarna. Finskarna bryter och det är Vera Kauppi igen som kommer fram i läge. Jag tycker det är hon varje gång som Finland får ett läge som är spjutspetsen där framme. Det var en ren konsekvens igen av Finlands 1-2-2-spel att man alltså vågar spela så högt med en box. En 2-2, alltså 2 plus 2 spelare i en box och sen en libero bakom. Det gör att man får ju mycket folk med i spelvändningen när man vinner bollen och där vann de den högt upp just tack vare en av de här mittfältarna då, så att säga, som ligger bakom den första anfallslinjen som vann bollen. Där är Tilda Flodell som stöter högt och som ger utdelning för Sverige som kan vinna boll innan Finland hinner spela upp. Mm, och det observanta taktiska ögat såg att Tilda Flodell spelade en högerstyrning här då med den svenska första femman som nu alltså har spelat 3 av de 4 växlarna redan som de har i sin box of tricks. Och eftersom den här femman är intakt sedan tidigare så kan man också gissa att det är de som har bäst koll på de här växlarna att kunna byta. Verkligen. Då ser vi det här misstaget igen och försök till backhandskott av Elin Björkman här som alltså är fram och hugger bra. Nu har ju det här laget bara hunnit få en enda träning inför den här matchen igår eftermiddag här i Borås. Medan de respektive A-landslagen har legat här i flera dagar och hunnit träna ihop sig mer. Faktum är att herrlandslaget bara har tränat igår och träning på morgonen här idag också. Men damlandslaget har varit samlat på Bosön under en längre tid. Men det är riktigt en väldigt speciell situation här. Det handlar såklart väldigt mycket om utveckling och det är många i truppen. Och vi förväntar oss att alla svenska spelare ska få lite speltid idag. Mm, det är 18 utespelare och 2 målvakter som Åsa Kotten Karlsson, den svenska förbundskaptenen, har att tillgå. Hon har lovat att alla får spela. Känns som rätt approach också tycker jag faktiskt när det handlar bara om en match på det här sättet och det inte är en misstag igen från en finsk back. Nej, det handlar inte om att slipa VM-formen i den här matchen som det gör för killarna. Herrarnas U19-lag vars match vi kommer se här efter den här har ju ett VM senare i år. Men för många av de här tjejerna så är det lite av examen. Precis. 2/3 av laget gör sin sista U19 landskamp. Så det är klart att det är lite sådana känslor med inblandat också här för tjejerna. Många har ju som mål att gå vidare till det svenska damlandslaget, A-landslaget så småningom. Mm. Och många av dem har också framstående roller i sina SSL-lag numera. Verkligen. Här ser vi att Finland är väldigt sårbara, vilket man blir när man spelar det här 1-2-2-spelet. Det är när Sverige får etablera nere i anfallszon så är det väldigt svårt för Finland att behålla en 1-2-2-uppställning. Och då måste man på något sätt falla tillbaka i ett mer konventionellt system. Och jag ser inte riktigt vilka linjer de drar upp där än om de ens själva vet det. Men där är de svaga. När Sverige är etablerat så har de svårt att få ordning på sitt uppställda försvarsspel. Titta på de här mannarna jättemycket i mitten men spelar här exempelvis medan många andra krympte ner i ett zonspel. Ja, jag tolkar det som att du tycker att Sverige ändå är laget som för det mesta av matchen och som har kontrollerat mest hittills. Ja, det gör de. Men de har inte hittat några... Sverige är bättre när Finland har bollen än vad Sverige är när Sverige själva har bollen än så länge. Sverige har inte hittat några tydliga vägar igenom det här ganska passiva 1-2-2-spelet. Men däremot är Sverige bra när de vinner boll högt som de gör nu här exempelvis. Där. Härligt, det är Sara Sten som gräver fram bollen och Sara Sten som Kotten beskriver som lite städgumma här. Centern som ska fördela bollarna. Precis.
Sara Stensson spelar med Anna Jakobsson som sagt normalt i... Här ser vi en hög bollvinst från Sverige, precis den här pressen. Sara Sten, normalt serverar hon Anna Jakobsson som sagt, som gör mål på allt i princip. Och man ser också på henne, tycker jag hittills, att hon letar pass väldigt, väldigt ofta i de lägen hon har fått. Hon saknar sin ja, Anna Jakobsson. Hon får den andra bra dock med sig, men hon letar pass väldigt, väldigt tydligt. Sara Sten som hör hemma i Ändre IF. Och hon har öst in poäng där. Ja. 10 mål och 13 assist på 18 matcher. Mm. Nu kommer Sverige upp, glider upp från en 2-2 och börjar närma sig det här man-man-systemet. Elin Björkman är det som försöker hitta Frida Rydfjell framför målet. Fortsatt jakt. Sverige stöter högt, men en kontring från Finland som är mycket nära att sätta den. En ren nummer 12 i Finland kommer fri med den svenska målvakten. Ja, och en oerhört märklig positionering på Beverly Smedernes flera gånger på raken där. Ella Sundström är det som gör målet också och ger Finland ledningen. Det såg jättekonstigt ut. Hon kom inte tillbaka till sitt ursprungsläge på något sätt. Det såg väldigt konstigt ut. Jag tycker att den här sekvensen inte ska påverka Sverige så jättemycket, för att Sverige kommer att vinna mer på den här höga pressen. Ser du, hon är helt ur position ett tag här, Beverly Smedernes. Nu ser hon ut att vara hyfsat tillbaka. Men det ser jag mycket riktigt, den bollen går alltså mitt i målet. Mm, hon är inte tillbaka riktigt. Nej, hon kommer helt ur. Hon har kanske inga riktigt bra referenspunkter på den här planen. Normalt har man något streck någonstans som man kan leta efter. Nu är det bara innebandylinjer och en målgård som ser ut som något som är hämtat från Vietnam. Ja, det är svårt. Här ser vi hennes agerande. Här har hon fel. Bollen kommer och studsar fram och tillbaka. Och den bollen går mitt i mål. Ella Sundström i det finska laget. Målskytt. 1-0 för Finland. Beverly Smedernes, olycklig målvakt. Ja, men jag tycker verkligen att den här sekvensen som målet kommer på, det kommer bli jätteviktigt hur Sverige, hur ledarskap, ledarna och även hur spelarna hanterar det här. För att Sverige har, som, precis som nu, pressar till sig jättemycket chanser mot Finlands relativt, alltså kreativitetsmässigt, rätt svaga backar. Fortsätt att göra det, låt dem inte bli för påverkade av det, för att kontringen kommer igenom av den anledningen. Men om man tänker att Sverige sätter den här pressen 100 gånger, så tror jag att Sverige kommer att komma tillbaka passen för övrigt, som de dömer för här, de danska domarna. Sverige kommer att vinna mer på den här pressen. 100 pressar så kommer Sverige ha fler målchanser än vad Finland kommer att ha på det. Bra skott. Svensk frislag igen. Ja, Caroline Sundby har väl varit ganska pigg ändå på högerbacksposition. Ja, absolut. Hon är en väldigt duktig spelare som spelar mycket SSL innebandy redan. Där tar hon en, sticker hon upp också. Finland visat riktigt dåligt skotttäck flera gånger. Nu är någon som försökte täcka skott med typ sidan av hälen på skon. Och det kommer inte att funka i längden heller. Det har varit flera sådana tillfällen nu. Där Finland har levt farligt. Och med det menar att de gör lite halvhjärtat? Oerhört. Det ser ut som att de inte riktigt har koll på hur de ska göra till och med. Alltså att de inte riktigt fysiskt vet hur de bäst täcker av ytorna. Ta en liten titt igen här på Finlands 1-2-2-spel. Nu är det en forward som trycker lite högre så att det blir lite zigzagigt. Men där ser ni att de har fyra spelare snabbt med i den här kontringen. Mittfältarna, båda två här, är en av den högra mittfältaren som får och vinner den bollen. De vågar alltså sätta upp. Trots att de spelar ganska passivt så är de ändå högt, ganska högt upp med fyra spelare i förhållande till hur hela deras lag ser ut. Men en aggressiv press eller stöt av Sverige i alla fall. Ja, Sverige är ju aggressiva efter bolltapp nästan hela tiden nu, vilket jag tycker är helt rätt. Jag tycker inte de ska påverkas så mycket av att Finlands mål trots allt kom på någon form av halv. Bra målchans och mål till Sverige. Härligt, mycket bra av Elin Björkman som bryter upp spelet. Själv tar med sig bollen, avancerar och sätter den i krysset. Fantastiskt bra, en styrkedemonstration. Riktigt snyggt gjorde det här, är alltså frukten av att Sverige har vågat fortsätta att pressa på de finska uppspelen, för det är precis så här man ska göra. Mina bollen, en liten god backhanddragning, får tillbaka den, får den säga, det där är en klassprestation. Riktigt bra gjort. Elin Björkman, matchens prestation hittills. Mm. Ja, vad kan vi säga med henne? Hon har en stor och tung och kraftfull spelstil, precis som vi ser där. Och här ser vi även lite finess när hon drar ett par spelare. Riktigt snyggt.
men det är pang på mål och ingenting annat. Här kommer pressen direkt, hög press direkt från Sverige. Ja, Matilda Sjödin är det som stöter högt och vinner mål för Sverige. Såklart att det kommer att ge effekter, har ju redan gjort det. Elin Björkman har också producerat mycket poäng i sitt SSL-lag. Hon spelar i Falun och har gjort 9 mål och 6 assist. 15 poäng på 18 matcher. Det är också väldigt bra av en tjej som bara är 18 år. Mm. Hon har spelat en hel del med tvillingarna Lindgren, där en av dem gör debut med A-landslaget idag. Och där är det väldigt mycket en stor röd knapp för tuta och kör man trycker på, och där passar hon väldigt bra in, som vi ser här. Därför passar hon också bra i det här högt checkande svenska spelet. Finns chans som har biter sig kvar. Finland behåller bollen men tvingas spela bakom eget mål, och det kanske har med bytet att göra delvis, men samtidigt så saknar väl finskarna lite självförtroende i spelet uppenbarligen. I synnerhet i uppspelsfasen tycker jag. Nu lyckas de bra med den gången. Återigen så är det Ella Sundström. Och det är helt klart den här kedjeformationen som har skapat mest. Ella Sundström och Vera Kauppi i Finland. Det är då det har blivit farligt hittills i den här matchen. De distinktaste backarna med de bästa handledarna hittills. För att det är där den stora skillnaden på lagen är just nu. Ett kort byte av finskarna. Svenskarna behåller och hållas. Väljer att behålla sin första femma inne på plan. Är det så att hon matchar första femman, att de ger dem mer speltid, tror du? Jag tror snarare att de var lite nervösa för att de inte skulle hinna ut allihopa och komma lite fel i byterna. När man har så mycket demokratisk coaching som det verkar vara i svenska laget, att de får välja själva vilken växel de spelar försvarsspel, så är det väldigt bra att byta som en enhet, som man inte kommer in med 3 stycken som ska spela växel 1 och 3 som ska spela växel 2 som ska spela växel 3 eller sådär. Ja, då byter båda femmorna igen. Finland börjat trycka lite hårdare efter bollförlust nu, och jag tror att det kan vara en bra grej för dem, för annars får Sverige diktera lite för mycket av villkoren i matchen. Stina Ander får en slags libero-position, byter. Ser vi hur högt Finland kommer med sina 2 närmsta spelare efter den första linjen med 2 forwards liksom, så kommer det alltså 2 stycken mittfältare väldigt högt upp i det här 1-2-2-spelet. Annorlunda för Sverige att möta. Sverige lyckas inte skapa något farligt i den situationen, men behåller ändå bollen, jagar på bra där uppe. Det är ändå mycket energi, tycker jag. Oh ja, och känslan är faktiskt nästan att Sverige i princip skulle kunna ge bort bollen till Finland och sen ta tillbaka den igen. För att de är ju som mest oorganiserade då, finskorna. Så att där har ju Sverige lyckats. Jag hoppas att det här är resultatet. Det är ju resultat av aktiv coaching, antingen av spelarna själva eller av direktiv från coacherna då. Men i alla fall så lyckas de är oerhört bra med den höga pressen. Therese Linde vid frislaget. Och gör mål! Eller inte hon som gör mål, utan det är Nathalie Jakobsson på pass från Therese Linde. Härligt framför mål. Det är Nathalie Jakobsson som tar för sig. Och har inte någon riktig bevakning. Nej, någonstans en naturlig frukt av hur det här har sett ut. Återigen lite så här halvtaskigt jobb i defensiven på frislag från Finland. Och vaken backhandknack av Nathalie Jakobsson. De har varit bra hittills, tycker jag. Härligt, då har Sverige tagit ledningen med 2-1. Ja, vi har gått in i de sista 4 minuterna av den första perioden. Det handlar om finkampen i innebandy och den första matchen av 4. Sveriges U19-damer möter Finlands dito. Så småningom så kommer då herrarnas U19-match, följt av damernas seniormatch och ikväll herrarnas seniormatch. Hela dagen är det innebandy i Boråshallen. Mellan världens 2 bästa innebandyländer. Mm.
där Sverige börjar söka hörnen lite grann nu mot 1-2-2-systemet, för som sagt, det kommer alltså, man möter alltså en box av fyra spelare först och sen kommer en libero längst ner, och den där libron har ju svårt att täcka båda sarghörnorna, så att på distinkta handledspassningar från Sverige så hade man kunnat komma ner lite lättare. Det får bli en farlig chans av det där. Sveriges första femma som har varit bra, ändå är det den enda femman som ännu inte har gjort mål. Då ser vi just hur de nyttjar exakt den ytan. Och där har Finland blivit en kombination av det vi har pratat om hittills faktiskt rätt mycket. Jag ska följa den här kontringen först. Då Sverige spelar ner i hörn där Libron inte kan täcka båda hörnen samtidigt för Finland. Och då måste de falla ner. Och att falla ner från en 1-2-2 och sen ha ett annat försvarsspel i egen zon är väldigt svårt. Och där blir de bortspelade just av den anledningen. Linnea Almgren tar hand om bollen. Hittar så nära Dina Augustsson. Augustsson fortsätter med boll. Frida Rydfjäll skjuter. Ny chans, ingen där. Stina Ander. Just de här upprepade intrampningarna, kommer den till här tror jag. De här upprepade intrampningarna i fickan som blir där emellan anfallsspelare och mittfältare kan man väl säga. Finns ju en jättelucka för Sverige att nyttja, och Rydfjäll har varit inne där en 3-4 gånger själv bara och trampat in. Det blir väldigt, väldigt uppenbart där i Finland, alltså står 1-2-2 i uppspelsbas, i uppställd försvar, och då är det jättestängt där, för där står alltid minst en spelare. När de faller ner försöker de falla ner i någon form av 2-1-2, och då blir den fickan jättestor, och där kan Sverige trampa in gång efter gång efter gång. Det står liksom fysiskt en spelare i den här 1-2-2-uppställningen exakt där Sverige vill trampa in. Men så fort de har fått ner dem en gång så att de måste växla till sin 2-1-2, då finns det liksom ingen spelare där längre, utan en spelare som står centralt och en som står som back. Och då blir den ytan jättestor, och därför har Sverige trampat in där nu 5-6 gånger i alla fall, och Rydfjäll själv säkert 3. Finland i anfall får inte till något riktigt bra skott. Jag får se den lilla duttpassen in i mitten av finskan där, precis som hände för 5-6 sekunder sedan. Det var Ny Kippilä. Riktigt snyggt spelat. Av, här kommer precis den passen som hon får in där. Vi hinner inte se passningen nu, men Finland pressar också högt efter bolltapp där och vinner med en av de här mittfältarna i 1-2-2-systemet. Tillbaka bollen och kan direkt skarva in den där riktigt snyggt. En liten, liten detalj, men oerhört vackert gjort att inte bara vispa iväg den, utan istället hitta en kreativ lösning. Ett fint skott. Beverly Smedenäs som är på noterna den gången. Hon slänger sig, men benen är kvar. Ja, som tur är. Ja, precis. Det måste vara den bästa slängningen som finns. Slänga sig fast ha benen kvar. Sverige vinner tillbaka boll igen i anfallszon. Riktigt starka i den här fasen, i synnerhet Sveriges första femma. Sverige leder inte bara i mål utan även på poäng. Ja, verkligen. Så här långt i matchen. Sverige gynnas mycket mer av det flängiga Sverige som sänds. Här kommer situationen igen där vi ser att hon har lite panik att hinna in till målet där, men och rädda faktiskt skottet från Bianca Boman hade kanske gått utanför. Ja, gått utanför, men det är snyggare att rädda än att inte rädda. Så. Snyggt. En så kallad tv-räddning. Ja, ja, det var det verkligen. Det var det verkligen. Jo, Sverige gynnas mycket, mycket mer av att det blir ett böljande spel. När Sverige kliver upp efter bollförlust och det blir lite fram och tillbaka, så gynnas Sverige mycket mer av det. Sverige har som svårast när de får spela mot det uppställda 1-2-2-försvaret från Finland. Där har de inga nycklar alls, tycker jag inte. Men så fort de får liksom ge bort bollen och vinna tillbaka den igen, så är Sverige helt överlägsna. Totalt sett har vi 2-1 i Sverige efter den första perioden. Har vi matchen där vi vill ha den? Ja, jag tycker det känns lite i underkanten då. Jag tycker Sverige hade kunnat, kanske kunnat vinna ännu mer på sin höga press. Och fortsätter de med den så kommer Sverige vinna den här matchen. Och de skulle kunna bli ännu bättre på att hitta nycklar mot det finska 1-2-2-spelet. Vi väntar också på att första femman ska producera framåt. Ja, det kommer de att göra. Det kommer de att göra. De är bra.
Här ser vi att de får ett helt lass med banan att käka också. Så det kommer nog bli fint där. Härligt. Jag tror att vi har den svenska förbundskaptenen Åsa Kotten Karlsson. Snart med oss, inte än, men alldeles strax. Ja, det blir lite intressant att höra vad hon, hur stor del hon har då i den här demokratiska coachingen av det faktum att i princip alla lines pressar helt planspress nu. Alltså, kör väldigt hög växel i försvarsspelet. Vi pratade om det innan att de fyra och på. Det är ett väldigt bra drag hittills, tycker jag. I övrigt kan man väl säga... Så får vi se lite annan innebandy på... Ja. Det är bra. Annan nivå, unga tjejer som vi såg också var med här för matchen under nationalsångerna och hålla de stora tjejerna i handen. Åsa Kotten Karlsson lär vara med oss efter den första perioden. 2-1 har vi. Vad säger de första perioden? Ja, alltså Finland kommer ut som ett taggat lag som vi väntar och vi var nog lite nervösa och så att det blir vi bättre de sista 10 minuterna, men vi kan så mycket mycket mer så att vi får jobba med passningsspelet framförallt och i uppspelsfasen att vi inte slarvar. För de hugger ju på varje tillfälle och vänder spelet och det är de ju bra på. David Jansson har pratat här mycket om den demokratiska coachningen i vårt lag. Är det demokratiskt eller hur coachar du? Demokratiska coachningen, vadå? Hur menar du? Nej, att spelarna får ta mycket initiativ själva och välja lite grann vilka växlar och vilket sätt de vill spela försvar på. Ja, så är det ju nu då. Så vi får ju gå in och kolla nu då så att de har gjort det enligt vad de har sagt och kommit överens om. Och det har väl sett sig så där ut och då får vi hjälpa dem och styra upp dem vilken växel de ska ha och vilka uppspel vi ska göra och så vidare. Så att Finland har gjort sin läxa, så då får vi köra plan B. Jag tycker också att ni får väldigt mycket framgång av er höga press. Jag tycker att det är intressant att se att många av femmorna har valt höga växlar. Hur ser du på det? Ja, och de känner sig mer bekväma med att ha hög press på och just gå upp och spela man-man mer eller mindre så att säga i försvarsspelet. Och, jag tycker väl det är bra så länge vi orkar, men så länge, sen när vi har för långa byten så blir det lite jobbigt att jobba hem och då vänder ju Finland ganska snabbt så att det är ju en värdering som man får göra sen. Men det har ju fungerat förut och det är ju viktigt att alla har sin position så att säga när vi gör det. Intressant för den som ser den här webbsändningen är det typiskt finska försvarssystemet att spela 1-2-2 och då räknar man tillbaka från det egna, det finska målet så att säga. Mm. Vad ser du för viktiga nycklar i uppspelsfasen för er när ni möter 1-2-2? Ja, vi sa det att vi kan ju faktiskt lägga några långa bollar också istället för att bara mata uppspel, korta uppspel, utan att vi kan lägga en på ytan istället, på kanterna och sen fylla på med våra. Mm. Så det är väl det vi ska göra. Ja. Mm. Bra, ta hand om tjejerna så... Ses vi snart igen, tror jag. Jajamän, tack så mycket. Mm, härligt. Ska vi ta och titta på några av sekvenserna från den första perioden? Det tycker jag. Bland den här fantastiska innebandyn som vi ändå presteras just nu. Det var Finland som började med att ta ledningen. En bra svensk chans till att börja med då, genom Elin Björkman. Härligt småfylld där Elin Björkman. Hon håller lite grann i klubban. Här såg vi då att Beverly Smednäs inte riktigt var med. Har väl i övrigt skött sig. Kolla skottecken från med 20 här. Helt obefintligt. Fullständigt obefintligt. Måste sitta ner på ett knä och vrida upp bröstkorgen. Och så ser vi då målet, det första svenska, Elin Björkman. Och det andra, 2-1-målet genom Nathalie Jakobsson. 2-1 har vi efter den första perioden. Njut gärna av lite härlig flickinnebandy. Så tar vi en paus så länge och så är vi strax tillbaka med den andra perioden mellan Sverige och Finland. U19 damer. Stenberg, ja, helt rätt. Helt rätt att ta in Stenberg. Kan ta hem guldet till Storbritannien.
till 24 februari när den svenska hoppeliten på plats i Borås Ridhus. Kom förbi till hästfesten och se hela den svenska hoppeliten göra upp i GTK Grand Prix. Vi ses i Borås Ridhus 21 till 24 februari. Lördag den 13 april spelas SM-finalen i Malmö Arena. Kom och se allt avgöras då Sveriges bästa lag gör upp om mästartiteln. Biljetterna köper på ticknet.se. SM-finalen i innebandy. En final, en chans. Och som vi precis hörde så är det SM-finalen i innebandy den 13 april. Och vi vill köpa dem. Och du sitter på två stycken speciella platser här under första matchen. Så är det så att Lucky Seat, det vill säga vinnarna tog biljetter till SM-finalen den 13 april i Malmö. Vi sitter på två specifika platser här idag. Om du inte vinner så kan du alltså köpa biljetterna på ticknet.se. Och vill du veta mer information om det, gå in på smfinalen.se. 13 april i Malmö Arena. Tillbaka i Boråshallen. Vi går live på sportsground.tv. Välkomna tillbaka. Ulrik Svensson och David Jansson är med och kommenterar den svenska U19-matchen för damer. Det är den första av fyra matcher som spelas under dagen. Klockan 12.45 är det dags för den svenska U19-matchen för herrar. Följt av damernas seniormatch och herrarnas seniormatch. Fyra matcher består den här finkampen av. Alla matcher betyder lika mycket. Och den första har Sverige tagit ledningen efter den första perioden mot Finland med 2-1. Efter mål av Elin Björkman och Nathalie Jakobsson för svensk del. Vi drar igång den andra perioden. Vi får hålla ögonen öppna vad Åsa Kotten Karlsson har gjort för eventuella förändringar. Det kommer att bli förändringar. Hon har ändå lovat att alla ska få spela i den här matchen. Många gör ju sin avskedsföreställning till det här U19-landslaget idag. Hon har ditt öga registrerat några förändringar här, både spelmässigt och spelarmässigt, så får du säga till David. Ja, det ska jag göra. Det var intressant att se att Sverige började med att slå en... Det såg ut... Alltså, ofta är det ju så, vet man ju som coach, att har man givit lite instruktioner och sådär i paus, så är det ju väldigt ofta så att de efterföljs väldigt slaviskt de första byterna. Och där såg vi Sverige försöka slå lite crossbollar igenom den finska 1-2-2. Se om det är en trend eller om det bara var en tillfällighet. Mm. Återigen, det vi såg mycket av i första perioden ser vi också här att Sverige jagar högt och vinner boll.
mot de finska backarna. Precis, det kan ju verka som slumpens skörd ibland när det blir sådana mål som Sverige gjorde här exempelvis. Men ett var ju precis, som du säger, Ulrik, efter en bollvinst från Sverige högt upp. Och det är så Sverige har skapat sina största chanser. Stina Anders spelar upp, men hon är nära att vinna tillbaka bollen också. Det är kamp om den. Svenskt anfall ändå och skott precis utanför av Elin Björkman. Vi har sett två karaktäristiska Stina Anders-aktioner i det här bytet också. Hon klev upp och vann bollen en gång och där klev hon upp för att checka tillbaka bollen väldigt högt från sin backposition igen. En väldigt bra Stina Anders. Linnea Almgren spelar ut bollen. Svenskarna vågar inte byta eftersom det är finskt frislag. Stark bollvinst här. Linnea Almgren som vinner tillbaka bollen. Och i ribban efter Fia Rydfjälls skott också har vi ett svenskt mål. Härligt. 3-1 i Sverige i inledningen av den andra perioden mot Sverige, mot Finland. Målvakten har inte riktigt koll på var bollen tar vägen och den dimper ner. En finsk spelare som är inne i målgården men så att säga kommer undan med det på grund av att Sverige gör mål, eller vad man ska säga. Och det är Nathalie Jakobsson som är sist på bollen och gör sitt andra mål. Sitt andra raka mål dessutom. Tvåmålsskytt, Nathalie Jakobsson. Direkt in från bänken. Där ser vi när hon stöter in returen. Precis, väldigt vakert gjort. Tycker att det ser ut som att Sverige söker de här lösningarna som Åsa Karlsson pratade om mot den finska 1-2, nämligen att skicka lite längre bollar där till exempel blir de i 2-1 läge mot den finska libron. Fast inte förvaltare. Det ser ut som att de sökte några sarguppspel också. Backarna står brett isär och ser ut att sikta längs med sargerna lite grann. Finnarna har täppt till rätt hårt där. Så har vi 3-1 och det är klart att två mål går väldigt fort innebandy, men nu har Sverige börjat få matchen dit de vill. Ja, så känns det. Det känns som att det är en klyscha i sportsammanhang, men att nästa mål blir väldigt, väldigt avgörande. Där kommer ett sånt sarguppspel inte riktigt som Finland täpper till. Ja, känslan är att så länge det är struktur på grejerna så hänger Finland med, men så fort det blir hög press och bollvinst fram och tillbaka och lite spelvändningar så är Sveriges spelare för skickliga. Mål! Skott, ett backskott som ger Sverige ledningen med 4-1 och nu börjar vi springa ifrån lite grann. Tilda Flodell är det som skjuter. Återigen ett frislagstäck där från Finland som vi pratade om i första perioden här. De står upp väldigt mycket och förflyttar sig med benen. Det enda som kan täcka bort det där skottet är ett smalben. Och det ger en för dåliga odds för att täcka. Måste kunna hinna med och åtminstone hinna ner med lite mer av sin kropp för att täcka bort det där skottet. Tilda Flodell är en notorisk målskytt, höll på att säga, men hon har gjort 8 mål i SSL. Jämfört med en enda assist. Precis, hon är en riktig målskytt i rum. Där ser vi förflyttningarna som kommer. Och det är fortfarande en stående spelare som går ut lite med smalben. Det räcker inte. För mycket hål i det finska försvaret. 4-1 i Sverige. Och vi... Det känns nästan lite för komfortabelt. Ja. Gör du inte det? Jo. Men den intensiteten som Sverige har och de chanserna de får på den här höga pressen så fortsätter de spela så här så vinner de den här matchen. Alltså fortsätter de spela med den höga pressen så vinner de matchen. Det här med bristen i att täcka skott i det finska laget, är inte det lite av en av grunderna innebandy att faktiskt göra det? Jo, det är det faktiskt. Så det är nog tidig ålder så jag kan man nog underskatta den där betydelsen lite grann. Men när man kommer upp i nivåerna, vilket ju de här verkligen har gjort när de spelar landslag på U19-nivå, så brukar det bli en allt viktigare nyckel. Mest mycket för att bollen inte studsar ifrån en människokropp så jättehårt. Utan man kan täcka ett skott med bröstkorgen och få den rätt serverad framför fötterna och så är det bara att tuta och köra i en spelvändning. Så det är viktigt. Tack vare 4-1 målet så har ju faktiskt alla svenska formationer fått göra mål nu också. Ja, det är viktigt. Säkerligen kul för förbundskaptenen också att se
att det funkar med de utvecklingspunkter som femmorna har. En stabil ledning gör ju också att det blir lite lättare för förbundskaptenen att kunna byta runt bland de spelarna. Vi har inte sett det än, men jag misstänker att det kommer halvvägs in i matchen om några minuter spel. Om 6 minuter ungefär. Sverige har alltså nu konsekvent sökt långa bollar längs med sidorna för att komma förbi den finska boxen i 1-2-2-an och hamna långt ner mot ettan, alltså libron längst ner. Vi ska se om det kommer hända i det här anfallet också. Skott över. Låt oss påminna er om att vara med och rösta på matchens lirare. Vi gör det på Facebook och vi vinner biljetter till den svenska SM-finalen. Den stora innebandyfesten i Sverige här i vår. Precis. Kontring för Sverige. Sara Sten är där och jagar, men vi får inte riktigt grepp om det. Där däremot Ellen Tillman hittar inte riktigt rätt. Caroline Sundbye. Tilda Flodell målskytten och Sara Sten i samarbete. Men vi hittar inte riktigt rätt där. Nej, Caroline Sundbys aktion där värmer mitt tränarhjärta. Hon bryter bollen och i samma läge tittar hon upp och lyckas slå en passning i samma läge som hon bryter bollen. Det är ju oerhört effektivt innebandy och våga slå den diagonalen känns härligt att se. Men ändå bra rörelse och bra snack tycker jag mig höra, att spelarna kommunicerar mycket med varandra. Och ja, jag tycker ändå att jag gillar energin i det svenska laget. Jag håller verkligen väldigt med mycket. Jag håller verkligen med dig. Energin ligger ju bakom att Sverige är det laget som vinner på när det blir lite mer oorganiserat så att säga. Det blir lite mer fram och tillbaka och lite mer vinna tillbaka boll och sådär. Det är ju det som är nyckeln till matchen hittills. Och vi har en riktigt hygglig publik här i Boråshallen. Som är här och en svensk klack dessutom. Eller flera svenska klackar. Och flera hundra åskådare här redan. Det kan bli en fantastisk dag det här. För svensk innebandy och finnkampen som faktiskt är lite grann i limbo. Vad som ska hända med finnkampen framöver. Och inte minst nästa år om det får plats på schemat. Och där gör Sverige mål. Bra utav Matilda Sjödin som är framme vid första stolpen och trycker in den 5-1 i Sverige. Mm. Se om vi kan få lite längre pris på den kanske där så vi kan få se vad som händer. För i uppspelsfasen är den här raka bollen utanför den finska 1-2-boxen som ger det här läget. Där kommer den långa passen förbi 4 spelare och ner och så blir det 2-mot-1-läge och där missas passen men den kommer tillbaka igen och blir mål. Helt avgörande och exakt vad Åsa Karlsson pratade om i intervjun och exakt vad jag eftersökt också. För att det är svårt att falla ner från den här 1-2-2-an. Väldigt bra spelat av Sverige. Och så fick Matilda Sjödin komma i målprotokollet också. Hon hade ju flera bra chanser i den första perioden också. Och Tilda Sjödin som är en av tjejerna som går på Riksidrottsgymnasiet i Umeå. En härlig och offensiv innebandyutbildning på Riksidrottsgymnasiet i Umeå. Det handlar väldigt mycket om give and go-spel och offensivt och tänka framåt. Det är härligt. Vilket gäller även herrarna. I högsta grad. Det kommer bli en jätterolig och sevärd match. Ja, 5-1. Då har finländskarna mycket att tänka på. Det blir en lång match för dem det här. Ja, och framförallt så måste de ju göra någonting för att ändra matchbilden lite grann. Jag tyckte om när de var uppe själva och pressade efter bolltapp tidigare. Och det ryckte sönder lite grann för Sverige. Men de måste
De måste hitta ett sätt att ta sig ur den svenska pressen. Förmodligen var lite mer stenålders än vad de har varit hittills. Förlåt. Finskarna har också satt in sin andra målvakt Alisa Levelampi. Vi såg Nora Vuorela starta matchen tidigare för övrigt. Riktigt bra utkast också. Det kanske också det är ju såklart en grej för att ändra momentumet i matchen lite grann. Så att, ja, det är bra. Då gör de någonting för att försöka ändra på det här. Ja, utkasten är viktiga. Viktor Klintsten till exempel känner vi till. 3 assist i SSL hittills som målvakt. Ja, imponerande. Och även signalen såklart här. Att man ser man en svensk långboll igen som skär igenom den finska boxen. Ja, men det måste hända någonting hos Finland. Och i det här spelsystemet 1-2-2 så har man en jättepotential att spela högt. Det är så det normalt spelas. Så de har ju verkligen verktygen här att ta sig framåt och göra någonting. Jag ser att den nyinsatta målvakten värmer lite också. Kanske inte kommer att behövas jättemycket om Sverige kommer fortsätta trumma på så här. Då kommer uppvärmningen komma automatiskt. Men 1-2-2-pressen är gjord för att pressa högt. Så varför stå på halvdistans? Jag köper inte det riktigt. Adina Augustsson hårt ansatt och får till slut frislaget med sig. Adina Augustsson som är lagkapten i det svenska laget. Och hon är det för sista gången. Nästa gång blir det i så fall ett damlandslag. Ja, just det. Men dit lär det vara några år. Hon har verkligen potential att ta sig dit. Adina är en väldigt, väldigt komplett och bra spelare som bara får lovord av landslagsledningen vi pratade om innan här. Försöker Sverige på en frislagsvariant om man kastar sig på bortre stolpen med bortre back, men dit går inte bollen. Therese Linde som pointback kan man säga så. Absolut. Hög press, bollvinst. Matilda Sjödin är det som är där. Och... Men den finska målvakten har ju visat lite pondus hittills. Ja. Hon är inte speciellt stor. Tvärtom, ganska liten, men har tagit för sig direkt sen hon kom in. Sverige har hittat helt andra nycklar och slår det här lite passivare försvarsspelet från finskorna nu i andra perioden. Och det är därför jag efterlyser att det ska hända någonting från den finska bänken. Och det gäller egentligen oavsett om man tänker utveckling eller faktiskt resultat här, för att båda delar kräver en liten någon taktisk förändring. En kontring, ny anfallsmöjlighet för den svenska första linan. Ellen Tillman bakom mål. Hon hittar Flodell framför. Nej. Och en finsk kontring. Det är Vera Kauppi som är snabb. En av de snabbaste tjejerna i det finska laget. Kanske den snabbaste av vad vi har sett hittills. Men som sagt, inte mycket de har lyckats åstadkomma. Och deras antal målchanser också minskat ganska, eller frekvens av målchanser minskat ganska radikalt sedan inledningen av matchen. Ja, i synnerhet i takt med att Sverige har blivit noggrannare i uppspelsfasen och haft bättre linjer där. Stina Ander upp i mitten, nära att hon hittar fram till Frida Rydfjäll. Rydfjäll jagar, vinner boll. Fortfarande en kamp om bollen, den såg trasig ut i mina ögon, men jag såg väl fel. Jag har fått dålig syn på äldre dagar. Ja, det är långt dit. Långt till bollen. Ja. Och så hör vi att att Sverige också har bytt målvakt. Här har vi då kandidaterna, ja. Precis. Vadå? Till matchens lirare då, alltså. Till matchens lirare. Ser vi bild. Här har vi tjejerna att rösta på. Gå in på Facebook/SM-final är det som gäller. Och rösta på matchens lirare. Vinn biljetter till SM-finalen. Och så har vi matchens första utvisning som
Drabbar Finland, eller har jag fel? Nej, drabbar Finland helt riktigt. Ett slag när Sverige spelar en diagonalpassning och trampar förbi den finska boxen. Amanda Hill i bild som är precis inbytt. Amanda Hill, nummer 30, målvakten i det svenska laget som kommer in och byter av Beverly Smedenäs. Smedenäs har väl därmed gjort sina sista minuter i U19-landslagströjan om hon inte får komma in igen av någon anledning. Tanken är att Amanda Hill ska stå resten av den här matchen. Oerhört tveksam utvisning tycker jag, även om det sker bakifrån lite grann, så tyckte jag faktiskt nästan att finskan la ut klubban framför bollen och att det var den svenskan som sköt in i klubban. Det är väldigt tveksam den utvisningen. Skott av Stina Anders som får förtroende i powerplay. Det är hela den svenska andra femman som spelar. Har de inte speciella powerplay-uppställningar tror du, eller är det... Ska de rulla runt på femmorna eller tror du att de har tränat speciellt? Ja, det kan hända att det är något de har valt att försumma helt enkelt för att de inte har haft så mycket tid ihop. Faktiskt. Det såg väldigt basic ut uppställningen också. Det var en pointspelare, två avlastare, en i hörnet och en i mitten så som man liksom ställer upp om man bara blir tillsagd att gå ut och spela powerplay så att säga. Och det har de blivit tillsagda. De behöver kanske inte bli tillsagda om det heller. Nej, de är nog väldigt sugna på det dessutom. Ja, en intressant passning av Stina Ander. Går fram, några skottmöjligheter har vi haft. Fortfarande inte det riktigt farliga läget och så stör Finland spelet. Men Sverige biter sig kvar. Lite frågan till att Sverige ställer... Knappa minuten kvar. Sverige ställer Elin Björkman så tydligt framför mål. Hon har ju verkligen egenskaperna för att raka in bollen, men hon skulle kunna dra undan den finska spelaren lite grann istället. Nu blir det väldigt mycket bollande här bakom. Det är svårt att göra något med mittytan så länge Elin Björkman bara parkerar där. Det är bra för returer och sådär, men jag känner att Sverige är så pass kreativa att de skulle kunna dra henne därifrån för att nyttja den ytan lite mer istället. Oerhört dåligt byte. Många skott, men inte så farliga tycker jag ändå. Nej, precis. Där kommer en väldigt bra möjlighet där dock för Frida Rydfjäll. Stina Ander. För mycket trafik framför målet. Och så ser vi den finska målvakten rädda igen. Tvåla lite grann med bollen, men... Ja, finskarna kommer inte åt störa Sverige. Men jag håller med dig där. Skotten är ändå lite för dåliga i förhållande till vad Sverige skulle kunna spela till sig för kvalitativa chanser här. Om man hade gjort någonting vettigare med Elin Björkman framför mål. Men som sagt, jag förstår grejen. Finland lite grann och Finland är fulltaligt. Inget svenskt mål i powerplay. Det första i matchen. Och ett underbart snyggt skott utav Finland. 5-2 upp i krysset. Amanda Hill tvingas släppa den förbi sig. Det var ändå ett väldigt bra och på sätt och vis maskerat skott. Oerhört snyggt skott och dessutom var det tydligen en framgångsformel att bli utvisad för att sen hoppa in då. Så att den där utvisningen blev dubbelt bra för Finland. Hon kom in direkt från avbytarbänken och det är ett riktigt snyggt dragskott. Nona Björkman, centern i Finlands första uppställning som sätter den. Ja, om man ligger under mycket så kan man ju få upp mungiporna lite genom att göra ett snyggt mål i alla fall. Verkligen. Och dessutom som sagt att döda ett boxplay precis innan. Kolla hur hon framförallt döljer den bakom kroppen där. Så det är väldigt, väldigt svårt för Amanda Hill att se den bollen. Men sen är det ju en projektil uppe i krysset också. Riktigt snyggt. Och faktum är att nu skulle det räcka med ett finskt mål till för att många av de här tjejerna skulle bli lite nervösa. Ja, så är det. Det är ju innebandy en riktigt viktig sak tycker jag, att man kan inte jämföra resultat i innebandy med någon annan sport. Det är så lätt att dra paralleller till hockey, men där slutar ju matcherna 3-1 nu för tiden. Innebandy är ju mer en 10-7-sport och därmed är ju 5-2 inte samma sak som om det vore fotboll eller hockey. Och många tänker fortfarande så, jag har en känsla av att 5-2 är inte så extremt mycket. Däremot är Sverige bättre och därför är 5-2 viktigt. Eller därför spelar 5-2 väldigt stor roll, för Sverige är det bättre laget. Finns kontring. Ella Sundström. Som vi såg mycket av i den första perioden. Har inte sett alls lika mycket i den andra. Det gäller ju större delen av det finska laget i och för sig. Ja, en
Det blir någon motlägg och nästan en vristskott på något sätt. Men det är verkligen en vrist och några millimeter ifrån att det är 3-5 och riktig nerv i matchen. Yes. Fin skott. Innan Sverige kan börja om. Och så har vi fått in lite nya svenska spelare i laget. Amanda Delgado Johansson till exempel. Med nummer 10 på ryggen och även Ida Sundberg. Med nummer 24 backen som har bollen just nu. Ja, Åsa Kotten Karlsson har möblerat om lite grann för att lufta alla spelare. Mm. Frida Rydfjäll i kamp om bollen. Här ser vi situationen där hon alltså får ett motlägg och skjuter med vänster vrist precis utanför. Kan det kunna bli en riktigt olycklig inledning för Amanda Hill. Släppa den också. Där sitter den från Stina Ander som vi har snackat om en del och vi har faktiskt anledning till det. Ja, verkligen. Riktigt snygg pass från Rydfjäll också som går mellan benen på en finsk försvarare. Ett snyggt innebandymål. Sen det gillar man som tränare när man gör mål på att man är bra helt enkelt. Det är riktigt snyggt. Men undrar om inte en dubbeltunnel till och med. Det är svårt att försvara sig mot det där om man kan sikta förbi två spelare på det sättet. Stina Anders som vi definitivt kommer att få se mer av i U19-landslaget. Hon tillhör de här tjejerna som är födda 95. Ett år för ung så att säga. Kommer vara en av sannolikt en av nyckelspelarna i nästa års U19-VM. Ett år för ung men tre år för bra höll jag på att säga. Riktigt långt gången Stina Anders både innebandy, skalle och kroppsmässigt riktigt stark. Finns kontring, två mot en läge. Men Amanda Hill styr upp det där. Bra räddning, Amanda. Ja, och dessutom bra av svenska backen som väljer att ta bort passningsalternativet så att Amanda Hill kan koncentrera sig lite mer på skottet. En vanlig lösning i ett mot två situationer innan. Här ser vi det. Väljer att ta bort passningsalternativet så Hill kan komma ut och göra sig stor. Och då är det är inte en så extremt farlig målchans faktiskt. Nej. Bra spel igen av Sverige. Vi ser matchbilden fortsätter hålla i sig. Sverige vinner boll högt. Alisa Levelampi i det finska målet blir den som får avstyra det svenska anfallet. Det har varit bra inhopp känns det som. Hon gav lite energi till laget när hon kom in. Elin Björkman tappar bollen. Caroline Sunderbye i bra anfall. Två mot en läge igen och nära mål av Frida Rydfjäll. Härligt att Caroline Sunderbye och läsa det där och vinna bollen. Den två mot ettan ser jag gärna igen. Det läget ganska långt innan också. Några sekunder innan hon passar. Snygg kontring. Och så byter då Caroline Sunderbye. Vilken energi hon visar det här bytet. Här ser vi kontring. Hon står upp så bra där, Sundby. Det där är riktigt, riktigt bra som vi har sett André också. Kolla här, hon drar på sig backen, viker bollen. Och så ger man då en riktigt bra chans. Får hon upp den bollen så är det mål. Och en jättebra räddning av Alisa Levelampi i målet som hinner med i sidledsförflyttningen där.
Det kanske svåraste momentet för målvakter innebandy, ja, just sidleds. Verkligen. De snabba sidledsförflyttningarna. Ja, hon gör väl rätt där som tar bort marken så att säga och tvingar då det svenska skottet att komma högt för att det ska bli mål. Nu Finland upp och trycker lite efter att ha tappat bollen. Det är ju helt rätt. De måste göra någonting med matchbilden. De gör för lite med matchbilden just nu. Stina Ander och Frida, förlåt mig, Linnea Almgren får det tufft när finländskarna börjar pressa högt. Och det är ju klart att det är väl Finlands enda chans att göra det själva, inte vänta på att det ska hända. Nej, verkligen. Så de svarar med Sveriges medicin kan man säga. Och har ett par spelare bakom det svenska målet för att vinna boll. Och det gör de framgångsrikt. Men det blir ändå en svensk kontring. Elin Björkman är det som rundar målvakten och sätter den. Snyggt där, Elin Björkman. Grattis till ditt andra mål i den här matchen. 7-2 till Sverige har vi. Ja, det där hon gjort för, både i den här matchen och i sin karriär, det är så uppenbart riktigt stark. Redan när finska backen får börja få tappa lite bollen här på mittplan kände jag att det här kunde bli mål. Lång backhanddragning. Halvfumlar med bollen lite i takt med att den nuddar målvaktens händer, men lyckas raka in backhanden idag. Det är ju såklart en riktig otrygghetsfaktor för Finland när man vill försöka ta tillbaka matchen i sina händer. Att man har backar som inte klarar av att spela med hög press med bollen så att säga. Utan vet man att potentiellt Elin Björkman kan rinna igenom varje gång, då blir det jobbigt. Och nytt mål av Sverige, Matilda Sjödin. Det gick inte många sekunder innan från 7-2-målet till 8-2-målet. Ja, nu blir det blottor bakåt i det finska laget när de ska stöta högt. Ja, precis. Det är 1-2-2-pressen igen här då. Sverige blir 2-1 direkt efter. Kolla på det här. Perfekt vinkel. Lång boll rätt igenom. 2-1 högt. Man spelar alltså förbi 4 spelare med en passning. Och det är ju jobbig matematik för Finland. Och den långa djupa passningen står Elin Gabrielsson för. Nummer 8 i det svenska laget som också har kommit in här under den andra perioden. Och det är kul att hon får visa någonting när hon kommer in från bänken. Verkligen, nu tar Finland timeout här och det intressanta här nu då att nu gjorde de det där som vi pratade om att vi ville att de skulle göra. De försökte ändra karaktär på matchen och klev högt i sin 1-2-2 och blev alltså så straffad att man bara kan bli straffad på det direkt. Jag undrar nu, vad säger man i den här timeouten när man har spelat sitt kort redan så att säga? Det är ju jättesvårt nu att föra en tro hos finskorna på att det här ska funka med en hög 1-2-press. Sen kan man ju inte lämna E4-an mitt emellan sin box såklart. Men svårt läge, svårt läge. Vad hade du gjort? Jag hade fortsatt att spela en hög press i alla fall, men ja, det är så svårt att säga för jag hade coachat ett annat försvarsspel och sådär. Men jo, men det hade jag gjort. Jag hade jättechansen i alla fall, det hade jag gjort. Jag tycker faktiskt inte att de har åkt på den höga pressen så jättemycket. De har snarare blivit straffade av egna misstag från bakplan, Finland. Men det är klart att det är svårt på 30 sekunder att argumentera för det, men någon måste ta besluten. Jag hade absolut fortsatt att pressa, men jag hade gjort annorlunda. Ja, det är klart att 8-2 börjar bli ganska stora siffror även i innebandy. Ja, verkligen. Och klart att större vändningar har hänt. Men just den här kanske lite demoraliserande effekten som det kan få på tjejerna som också i unga år kan ha en tendens att ta åt sig ganska mycket när det går dåligt rent självförtroendemässigt. Absolut, men där har man också ett stort jobb framför sig när man liksom i upptakten till en sån här match och pratar om vad man förväntar sig och vad man räknar, är det prestationer, resultat och så vidare. Och med rätt typ av argumentation här så tror jag ändå att man ska kunna få dem att testa lite saker och ha roligt sista delen av den här matchen också. Men nu kanske man behöver ett par byten när man stoppar blödningen så att säga. Men jag tycker Finland ska ge sig på en offensiv jakt till för att det inte är det höga pressspelet förutom förra målet som de har åkt på. Särskilt stor skada, det är snarare när deras backa tappar boll. Andra perioden alldeles strax slut. Vi följer slutsekunderna. Inga... Ja, kan vi göra. Gör det. Man får ju säga att timeouten blir ju konstig när man tänker efter hur lite det var kvar av andra perioden då. Det är klart att man kan behöva sända en signal någon gång då. Men... Och då har han spelat det kortet också. Ja, exakt. Ja. Exakt. Vi kan väl ta och titta på höjdpunkterna och de framförallt målen från den andra perioden. Sverige ledde ju med 2-1 och tog ledningen med 3-1.
inledningsvis när Nathalie Jakobsson gjorde sitt andra mål, Sveriges tredje. Det tog inte lång tid innan Sverige tog ledning med 4-1. Två snabba mål genom Tilda Flodell. 5-1 kom också, och då var det Matilda Sjödin som var framme på sin egen retur, höll jag på att säga. Det var en passning som inte gick fram. Hon fick den tillbaka från en finsk klubba och plötsligt var det 5-1. Sen kom ett snyggt finskt mål som lite omväxling. Noni Björkman är det som hittar krysset bakom Amanda Hill som har kommit in i det svenska målet. Men den svenska dominansen fortsatte ändå vara stor genom Stina Ander som satte 6-2, 7-2 här genom Elin Björkman. Med en snygg backhanddragning, och så kom så småningom också 8-2 till Sverige, Matilda Sjödin. Stina Ander i det svenska laget som satte 6-2-målet och som vi tycker har gjort en lyckad match hittills. Vad tycker du själv? Ja, men vi har nog kommit igång med både skalle, boll och kropp. Vi är nöjda med andra perioden. Så vi ska bara trappa upp oss lite till så blir det bättre. Mm. Du har fått åka en 7-8 mil vad det är, från Jönköping för att komma hit. Du har fått väldigt mycket lovord för ditt spel i Jönköping i Svenska Superligan i år. Och så går det väldigt bra för dig i juniorlandslaget också. Varför tror du att den här framgången kommer för dig? Jag har faktiskt ingen aning. Jag sliter på utanför planen. Jobbar med fys, kanske jag har bra umgänge omkring mig som hjälper mig att utvecklas. Så jag har bra förutsättningar att komma. Stina, vad tycker du är nyckeln till det offensiva spelet mot Finlands uppställda försvar? Vad tycker du är det viktigaste för er att göra? Som sagt, nu andra perioden fick vi ju fart på bollen lite mer och rörde oss, tog nya positioner, och då hänger de inte riktigt med. De rullar ju på 2-5, så vi ska nog kunna måla ner dem här nu i tredje. Så fort bolltempo. Härligt. Gå in och ladda för tredje perioden med de andra tjejerna. Kul att snacka med dig, Stina. Välkommen tillbaka till plan strax. Tack så mycket. Ja, vad tänker du när du ser och hör henne? Ja, hon är väl ännu beslutsammare i sitt spel än hon var åtminstone i inledningsskedet av just den här intervjun här. Men hon har ju väldigt, väldigt poäng där i anfallsspelet, att när de har fått fart på bollen och spelat de lite längre passningarna så är de ju väldigt, väldigt bra. Hon känns ju extremt mogen, Stina Ander, i sitt spelsätt och i sin personlighet. Och det ska bli oerhört spännande att se hur långt hon kan gå. Hon har ju som sagt både storlek, skalle, handleder för hela det här. Hon är den som imponerar mest på mig hittills. Född 95, fyller 17 år det här året, har inlett vad vi gissar är en lysande innebandykarriär. Vi är strax tillbaka med den tredje perioden. Vi har 8-2 till Sverige. Och vi ska se om finsk innebandy kommer upp med någon mirakelmedicin för att vända på det här. Vi är strax tillbaka.
strax dags för spel i den tredje perioden. Sammanfattar den andra tiden för målskyttarna i den. 3-1 kom efter 1.45. Målskytt nummer 16 hos varje natt är Jakobsson. 4-1 efter gemen nummer 22 till Lodell. 5-1 nummer 6. Kan ta hem guldet till Storvreta. Vi är i Borås. Den västsvenska staden, postorderstaden, textilstaden. Regnstaden, va? Regnstaden. Det sägs att det regnar mest här i hela Sverige. Det säger de inte själva. Nej, det gör de inte. Jag tycker de inte här. Nej. Jag vet inte om det stämmer, men... Vi säger det, det är mycket roligare om det. Vi säger det så länge. I alla fall en härlig stad i många aspekter. Inte minst de svenska mästare i fotboll. Dock inte innebandy, men arrangerar idag... Finnkampen i innebandy, den 14:e upplagan, och det här är det svenska U19-landslaget för damer som möter Finland. Det är den första matchen av fyra idag. Alla matcher räknas lika mycket i Finnkampen. Och Sverige leder efter två perioder med 8-2. Och det är klart att det är väl inte mycket som talar för något annat än svensk seger. Däremot är det väldigt emotionellt för många av de här tjejerna nu då, för att de trivs i det här gänget och de gör sin, två tredjedelar av dem ungefär, gör sin sista U19-landskamp i och med den här matchen. Sedan kommer laget att föryngras till 95 år. De flesta här är ju 94 år på utgående kontrakt så att säga. Ja, David, hur ser du på matchen nu? Ja, nu blir det ju jätteintressant här, för nu sätts ju det här som man pratar väldigt mycket i den här åldern, pratar man såklart mycket om utveckling, och nu sätts ju finska ledarskapet och även finska tjejerna på prov på ett sätt och de svenska på ett annat. Finska på det sättet att de måste ju verkligen gå in och försöka lära sig någonting av det här. De måste försöka utvecklas av det, de måste testa nya saker, de måste gå in och ha roligt och så vidare. Vilket är svårt vid ställningen 2-8. Men med ett gott ledarskap och verkligen trycka på prestation istället för resultat så kan de säkert ha en trevlig sista period. De vågar testa lite grejer, jag hoppas det. För att de inte bara kör på i samma hjulspår. Och i Sverige så handlar det såklart om att göra samma sak fast med en kanske lite positivare touch. Man kan ju testa nya sätt att spela på, nya uppspel och liknande. Och såklart njuta. Det är ju mycket folk och landskamp på hemmaplan. Fantastiskt. Mm. Härligt. Vi hoppas att det blir så. Vi vill ju faktiskt i ärlighetens namn ha ett bra finskt landslag också för konkurrensens skull och för innebandyns utvecklings skull. Vi kommer säkert komma tillbaka till det. Men vi vet ju också då att finska U19-landslaget har bytt väldigt mycket spelare sedan senast. Det är säkert ett sätt att förnya sig och det tar tid att spela ihop sig. Och vi kommer säkert få se ett starkt finskt landslag i nästa års U19 VM. Säkert någonting man har börjat jobba på redan nu. Medan Sverige har då väldigt många utgående spelare som inte kommer vara med nästa år. Och jag tycker att Finland redan med det här landslaget så att säga ska kunna bjuda upp till bättre än så här om de hade skött sina kort lite bättre under matchens gång. Finland har inte hittat något som helst botemedel mot den svenska höga pressen. Och där är den stora nyckeln hittills i den här matchen. Riktigt bra utkast. Ja, det är en väldigt vackert agerande av Amanda Hill i svenska målet också som vågar komma ut och bryta den där bollen. Jag tycker alltid att det är min mall på en bra och en dålig målvakt. Ofta att en riktigt bra målvakt tar sig friheten att läsa spelet. Jag, för mig som coach är det väldigt viktigt att alla spelare alltid har möjligheten att make a read, som man säger i den amerikanska NHL-hockeyn. Att man alltid får gå ifrån systemet och göra något riktigt vaket om man får läge. Och det gäller i synnerhet målvakt. Så är det lite mer böljande spel som inleder den tredje perioden. Vi kallar det ibland för Hawaii. Ja, varför gör man det? Snackar om andra
Är det för att det vågor? Palmerna som svajar fram och tillbaka likt spelet. Och det är väl inte, det är ganska vanligt i ett läge när man, när det är en stor ledning för ena laget, och man tappar lite grann kanske av den, av disciplinen i taktiken. Ja, och jag tar sig lite större friheter. Precis, och jag önskar att samtidigt är det här det finska, som de finska coacherna vill göra för de finska tjejernas skull. För att deras chans in är ju faktiskt att våga byta chanser lite grann här och se om de kan göra två snabba. Men det måste man ändå spela på, tycker jag. Måste vara så pass, man måste våga. Och det var ett riktigt slag att de inte åkte ut. Så att byta chanser är ju melodin för Finland ändå. Frida Rydfjäll bakom målet. Vad skulle du säga av de här tjejerna du ser i det svenska laget? Ser du någon som kommer att kliva in och bli en dominerande spelare i till exempel SSL framöver? Ja, några av dem är ju det nästan redan, får man säga. Då Stina Anders, som vi har nämnt tidigare. Man kan inte nämna Stina Anders nog, tycker jag, i de här sammanhangen. Oerhört bra och komplett. Vi har ju flera andra som ju redan nu har framträdande roller. Jag tycker Caroline Sundby har varit väldigt, har visat en väldigt, väldigt spelintelligens och står upp väldigt bra i alla lägen på banan. Vi vet sedan tidigare att Emma Dahlström har spelat en hel del ordinarie i Djurgården som toppar SSL på damsidan. Riktigt, riktigt imponerande. Jag vill också ta fram Adina Augustsson, 17, som är en väldigt komplett center-typ och dessutom väldigt uppskattad i laget, har vi hört. Mm. Och när du nämner de här namnen så nämner du också kanske kommande kandidater till det svenska seniorlandslaget så småningom. Ja, det känns verkligen så på alla de punkterna, alla de spelarna som vi nämner här. Och det var verkligen, några av många. Åh, vilket mål! Nej, det var inte mål. Vilket nästan mål. Ja, nej, men verkligen. Här finns ju såklart... Oj, nu har vi en avvaktande utrustning igen. På vem? Det var ett slag, uppenbarligen. Vi har en svensk utvisning. Och så ska då Finland få spela sitt första numerära överläge. Oerhört märkligt. Finska spelaren i den här situationen när bollen dansade på mållinjen som vi såg reprisen precis där. Den finska spelaren sprang helt sonika och hämtade bollen och sprang en 3-4 steg in i målområdet utan att, i målgården utan att något som helst agerande från de danska domarna. Elin Gabrielsson är det som får sätta sig på bänken igen. Det var där de började den här matchen. Ja, just det. Då var hon inte utvisad utan på någon bänk. Var hon avbytare. Hon har kommit in. Gjort flera bra grejer, men nu får hon sitta av 2 minuter. Och så får vi se hur det svenska boxplay-spelet fungerar också. Det kan vara intressant. Verkligen. Där till exempel. Bra brytning av Sara Sten som missar lite när hon anfaller. En bra chans ändå för Sverige. Hon är väldigt spelintelligent, får man säga, och läser den där passningen enkelt, trots att jag har en känsla att Sverige inte har övat särskilt mycket boxplay. Det här är en klassisk diamantuppställning. Bra spelat. Finland med en högerskytt och 4 vänsterskyttar inne, så det är ganska enkelt att se vad Finland söker hittills. De söker försöka spela ner den på sin vänstersida här så mycket som möjligt. För där har de ju sin högerskytt, och när de ger högerskytten bollen så är ju i princip alla andra spelare rättvända för avslut. Och så en slarvig passning. Halva utvisningstiden har gått utan någon större finsk möjlighet. Ingen alls skulle jag vilja säga. Här vill man ha bollen och så vill man röra sig upp och ner med de andra spelarna eftersom alla som sagt är rätt hookade därifrån. Lite intressant faktiskt, om man spegelvänder det så har man exakt hur Falun spelar sitt framgångsrika SSL Herr powerplay som ser precis ut som det här fast spegelvänt så att säga. Där de söker ner bollen i hörnet på en spelare för att sen göra alla andra rättvända. Ja, Sverige lyckas byta ett par spelare. Till exempel Frida Rydfjäll och Stina Ander har kommit in. Verkligen inget fancy över Sveriges boxplay, men hittills väldigt rätt i positionerna. Det är här nere man måste börja följa spelarna, för där rycker finska spelare upp och ner och kommer på bortre stolpen. Det är uppenbart att det är det de har pratat upp om. Finskarna hoppas på Vera Kauppi. Och Ella Sundström i sitt powerplay. Men Elin Gabrielsson kommer in och river åt sig bollen direkt från avbytarbänken eller utvisningsbänken, ska jag säga. Härligt, Elin.
Ja, det var väl inga problem att klara av det där? Inga större problem i alla fall. Det var som sagt uppenbart att finskorna ville ha ner bollen på vänsterkanten för att sen skapa rörelse. Första passningen var väl helt okej. De lyckades med något efter några sekunder, men sen hade Sverige väldigt bra kontroll. Ser uppsluppet ut på bänken också. De såg glada ut. Med all anledning. Med all rätt. Ja, det måste väl vara gott betyg till förbundskaptenen också det här, Åsa Kotten Karlsson. Fortfarande obesegrad. Mm. Ny, hennes första säsong som U19-förbundskapten. Det var ju 3 matcher i EFT här i höstas. 3 segrar dessutom. Precis, och lämnar över en hel del ansvar på spelarna. Det måste vara väldigt kul att coacha det här svenska gänget just nu, för att det är mycket medvind och det är en period kvar och det är spelare som kör landskamper för Sverige, vilket såklart är stort på hemmaplan. Så att de hoppas verkligen att de tar det här ögonblicket och inte bara spelar av det här, utan hittar på saker och testar saker. Jag ska vara glad att det inte var en 2 minuter också, tycker jag, på nummer 6, Matilda Sjödin. Vad säger du om filmkampen? Var har den sin plats på innebandykartan, tycker du, David? Ja, jag gillar det ändå. Jag tycker det finns ju en härlig naturlig rivalitet mellan Sverige och Finland som man såklart ska nyttja då, i synnerhet innebandy, där det ju är världens 2 bästa nationer i princip i alla nivåer. Så att jag gillar den och jag tycker det är kul och det är helt rätt att rotera den och så vidare. Men jag känner ändå att det finns kanske 2 event i innebandyn som jag tänker att man borde göra lite mer av. Det ena är att det är väldigt märkligt att vi inte lyckas få till en svensk cup. Ett cupspel, alltså den svenska cupen. Den svenska klubblagen. Ja, precis. Klubblagen, ja. Exakt. Det är en grej. Och det andra är att man kanske skulle kunna liksom håsa finkampen ännu lite till. Jag gillar ändå inslaget av att man räknar ihop poängen. Och så här i Borås hittills tycker jag att det känns riktigt kul. Mycket folk och sådär. Så att jag gillar verkligen finkampen, men jag tycker ändå att man skulle kunna spetsa den lite mer och håsa den lite mer. Och jag tycker att den är en av 2 grejer då som man skulle kunna göra något mer med inom svensk innebandy. Och det andra är att få till en svensk cup då. Bra svensk möjlighet igen. Du nämner en svensk cup för att alla ska kunna få en chans att möta alla. Ja, jättehäftigt det här med att Division 2-laget i Mönsterås får ta emot Jönköpings IK hemma en fredagkväll. Och vet, alla i bygden kommer och kokar korv och sådär och folk är glada. Och det är chans till skräll och det etablerade laget spelar på bortaplan. Och sen att det till slut blir status i det också. I Schweiz exempelvis är man jätteduktiga på det där. Kuppen är svinstor liksom, det är alltid fullsatt på finalen. Mm. Och så det tror jag man kan jobba med mer och håsa den. Och ja, som sagt, det är en av 2 grejer jag känner att man skulle kunna göra lite mer med. Och det är även finkampen. Men hittills bra så här känns det väldigt bra. Det som är lite charmigt med finkampen är att den här U19, damernas U19-match gäller precis lika mycket som till exempel herrarnas seniormatch. Ja, exakt. Det hade ju varit oerhört fånigt och viktigare om annorlunda. Men jag håller med dig, det är ändå en grej som man liksom... som man uppmärksammar som något positivt. Men man kan mycket väl kan välja att inte ha med juniormatcherna överhuvudtaget. Absolut, absolut, jag håller med dig. Och det är ju helt riktigt att det ska uppmärksammas till något positivt. Men det är väl också en sån sak man skulle kunna håsa lite mer, just den sammanlagda betydelsen. För att det är ju ändå den som räknas på något sätt. Men det är väl många som bedömer det efter herr- och dammatcherna kanske. En typisk sån sak man skulle kunna ha ställningen här någonstans på någon... display någonstans, man ser exakt vad det står just nu. En halv period återstår och för många av de här tjejerna, de flesta, så vet de inte när de kommer dra på sig en svensk landslagströja igen, om de kommer göra det för den delen heller, för då är det A-landslaget som gäller. Det här är deras sista självande 10 minuter i U19-landslaget. Och de är säkert allt för att visa upp sig. De får ju lite andra ögon på sig här än de kanske får i klubblagen där hemma. Ja, verkligen. Jag ser det här bytet här, Amanda Johansson Delgado med bollen som har varit riktigt bra sen hon hoppade in, tycker jag. Hon tappar bollen bara för det. Men hon har ett väldigt smart rörelsemönster, stod i mitten och väl löpte till sig ett väldigt bra läge och skjuta tidigare spelintelligens. Iga Sundberg vinner tillbaka bollen.
får nästan en bra chans. Delgado Johansson igen på en finsk spelare. Och blir av med bollen. Ja, just Sundberg och Delgado Johansson har kommit in och luckrat upp den svenska första femman. Det är klart att det är inga dåliga spelare som Sverige börjar med på bänken. Vi har ett förhållandevis ganska jämnt lag, är det inte det ändå? Jo, det tycker jag också. Som vi sa inledningsvis när vi pratade om tredje femman eller så där, det är ju verkligen inte en tredje femma i tredje femmans bemärkelse, utan det är ju 18 högkvalitativa spelare framåt och två målvakter. Skottet av lagkaptenen Adina Augustsson. Bra utkast igen. Pigg och härlig injektion, finska nyinsatta mål, eller nyinsatta även inte, men som hoppar in under matchen. Vart riktigt bra. Alisa Levelampi. Ett klingande finskt namn. Ja. Så vilken effekt hon fick där på att finta sitt utkast också. Nu höll hon i bollen för länge dock. Men det var flera svenska spelare som nästan tog skydd. Men sen släppte hon inte ut bollen av någon anledning. Det blev frislag framför mål för Sverige. Nej, inget mål på frislaget. Målskyttet har stagnerat lite grann. Vi har inte sett något sedan i slutet av den andra perioden. Fortsatt 8-2 ledning till Sverige. Så vi en enkel men ganska bra frislagsförhållande till Sverige där. Man petar bollen till ena sidan, backar ut lite åt andra sidan och får tillbaka den igen. Delgado Johansson. Är det uppenbart att Sverige söker lite svårare alternativ i anfallszon nu. Det flippas på bortre stolpen i högre utsträckning och ja, finskorna sjunker ju långt ner. Det var en jättemärklig löpning från en finsk spelare som följde man-man hela vägen från svensk så att säga, backlinje. Det såg jättekonstigt ut. Caroline Sunderby. Gary Johansson hittar Tilda Flodell i mitten. Bra skott, men den finska målvakten Levelampi är med. Det skulle inte tråkigt att finska laget låter sig pressas tillbaka så här, för jag tycker inte att det är just deras uppställda försvarsspel som har varit någon större brist. De skulle nästan snarare kunna pressa på lite själva. Det är liksom egna bolltapp och egna andra konstigheter som de framförallt förlorar på. Nu lät de sig bli jättetillbakatryckta. Men det känns inte som att det riktigt är den grejen de vill ha med sig härifrån. Elin Björkman skjuter från backposition. Stefanie Boberg. Så nu bildar backpar med Therese Linde. En förändring under matchen. Linde med bollen, Frida Rydfjäll. Får inte iväg något bra skott. Och så Bobban, som hon kallas. Ja. Springer och byter. Jag tänker genast på Svanimir Bobban, den gamla kroatiska härföraren i fotboll. Mm. Jag drar inga liknelser mellan dem i spelstil dock, men det är ett härligt namn. Som värvades till AC Milan en gång i tiden. Ja, just det. Och ändå inte fick spela. Nej, det är mycket rekordsumma. Ja. Ja. Ja, det kan väl stämma. Övergångssummorna är inte riktigt de samma i juniordam innebandy. Nej. Än så länge. Nej, precis.
Det är en bra brasklapp vi slänger in. Vi ska presentera dagens första publiksiffra. Så här låter 673 personer. 673 åskådare i Boråshallen, och det är faktiskt inte så dåligt en lördag förmiddag. Ja, det är bra. Jag hade gissat på fler. Jag tycker de låter rätt bra. Gott drag här inne. Mm, det lovar gott för fortsättningen av den här dagen. Helt klart. Som kommer hålla på in till småtimmarna, höll jag på att säga, inte riktigt, men den sista matchen startar 18.30 här i landskampen ikväll. Mm. Vi ser också fram emot herrarnas U19-match som kommer starta 12.45 och kommer sändas här på sportsground.tv. Länkas också via Svenska innebandyförbundets hemsida, innebandy.se. Innebandy hela dagen lång, blågult mot blåvitt. Sverige mot Finland. Skottmöjligheter, eller bra skott utav Sara Sten. Jag vill gärna se det frislaget igen om det går, för typ 10 sekunder sedan. Men väldigt enkelt, igen. Enkelt för Sverige att komma till kvalitativa målchanser på frislag från hörn. Väldigt ofta. Mm. Delgado Johansson med det senaste skottet på mål. Ja. Finland har inte varit speciellt bra på de fasta situationerna. Nej. Defensivt har vi ju upptäckt. Nej, verkligen inte. Klassiskt skulle jag säga, så väl känner jag inte Delgado Johansson. Hon har rört sig över centrallinjen på högersidan som högerskytt många gånger och fått skjuta därifrån, sökt mocka avslut därifrån. Det är smart. Smart rörelsemönster. Hon ser väldigt sugen på att få komma med i målprotokollet. Ja, ja, verkligen. Oj. Så har vi då Alisa Pöllenen som vi flaggade för inledningsvis, har ju faktiskt inte fått komma till överhuvudtaget. Nej, i matchen. Men ändå gott att se, jag tycker att hon försöker med någonting där. Hon försöker sig på någon tunnel och göra någonting i alla fall. Visst, det står 2-8, men det här är ju hennes chans att representera finska landslaget. Så jag hade velat se mycket mer sånt. Det är därför jag tycker det är tråkigt att de låter sig bli tillbaka pressade och sådär. 3 minuter återstår. Inga mål i den tredje perioden. Som vi kanske inte kommer minnas så mycket framöver, annat än att en svensk defilering. Smart litet knyck av Adina Augustsson där som fejkar och går rakt fram, så tar hon bågen in istället och finska försvararna kommer på fel fot och så kan hon skjuta förbi. Hon har gjort det där flera gånger under matchen. Adina Augustsson är väldigt duktig innebandyspelare. Långt kåk utan avblåsning. Kan vi få både Adina Augustsson och förbundskaptenen? Adina Augustsson har nummer 17. Det har gått väldigt fort den här perioden också, känns det som. Nu spelar de som sagt minuter på raken utan en avblåsning. En god arbetsinsats då av finska tjejerna som sliter på rent fysiskt, tycker jag. Och även om svenskarna fortsätter att spela med mycket energi, skulle jag vilja säga, och frejdigt, så håller finskarna ställningen i alla fall i tredje perioden. Så att någonting gör de rätt, och troligtvis har han, hörde han vad du sa, ja. Eller tänkte ungefär likadant som du, att gjuta mod i tjejerna och kriga och kämpa hela vägen in, inte bry sig så mycket om siffrorna på resultattavlan. Exakt där, exakt samma som de gjorde tidigare, och finskorna låter så de slår den bollen och gör mål på det också. Ja, där kom då det svenska målet, det första i den tredje perioden. Alltså jag tycker det är för dåligt av finskorna på det sättet att man ser ju, jag ser ju för 7 sekunder sedan att Sara Sten ska göra, inte bara för att den där löpningen har kommit tidigare. Hon skyltar ju med hela sig att jag kommer rycka lite neråt och sen rycka uppåt och få den bollen. Och så får hon göra det en gång, och så får hon bollen en gång till och så gör hon mål. Här andra gången och ingen, inte ens nära att vara vakna på den passningen. Det känns som ett underbetyg för mig.
Sara Sten, center. Till lika målskytt. Städgumman, ja. Som hon, Åsa Kotten Karlsson kallar henne. Ja, hon har bevisligen många typer av rengöringsmedel i sådana fall i sin städbox. Det var rappskott och en smart löpning, även om jag som sagt tycker att den skyltar så enkelt så att det är dåligt av finska försvaret att inte vara nära den i alla fall. Bara minuten kvar. David, har du någon kandidat till matchens lirare? Jag tycker att det finns liksom två typer av vad man ska ta ut det på. Skulle jag ta det på bara innebandy smartness eller sådär, så skulle jag tycka att Alina Augustsson gör en väldigt, väldigt stabil och bra insats. Jag tycker att Stina Anders spelar roll för matchen väldigt, väldigt mycket. Men jag får nog ändå välja. Alltså Elin Björkman gör så mycket för matchbilden när det står och väger i början. Att hon ligger rätt bra till av den anledningen. Hon har ju väldigt spets och trycker sig igenom och är en spelartyp som jag tror man inte bara odlar fram så där på damsidan. Nej, vi gillar just det här raka gåpåandan, ja. Liksom inte stanna upp och tveka för mycket utan tvärtom pang på. Ja, verkligen. Precis, rulla runt boll snällt i sidled och så där, det kan många göra, men just den där typen av spets är inte alla smart. Är det också en typ av så kallade för mognad för seniorinnebandy att spela på det sättet? Ja, alltså det är ju en annan typ av mognad där får man väl säga. Eller så där. Det är ju snarare det är väl en sån här balans mellan jättemognad och icke-mognad. Just där att man kan köra det här. Du vet, jag tänker, nu spelar vi innebandy på garagelängen hemma och jag får bollen och jag är så förbannad på mina grannar att jag vill springa förbi dem. Den typen av omognad kombinerat med liksom att veta när man ska gå bärsärk och när man ska ta det lite lugnare. Ja, hon har varit väldigt bra. Sverige vinner med 9-2 i den svenska U19-landskampen i finkampen. Det var den matchens lirare. Elin Björkman i det finska laget, har fått med i det svenska laget, och Nathalie Jakobsson. Agnes Lindbom, grattar vi nu får det här fungera. Agnes Lindbom från Göteborg, grattis. Du har vunnit biljetter till SM-finalen i innebandy. Välkommen på den. Och 9-2 har vi till Sverige. Vi har 1-0 i matcher i finkampen. David. Bonuspoäng här då på spel här. Det är ju straffläggning. Exakt. Det är ju straffläggning nu, David. Självklart är det så. Och det är härligt också. Vi har inte dragit riktigt förutsättningar. Men en seger är värd 2 poäng, medan då en straffläggning som kommer nu är värd 1 poäng. Så att visst har Sverige vunnit, men den här poängen kan spela ganska stor roll också, som vi nu ska strafflägga om för finkampen. Såg just förbundskapten Åsa Karlsson prata med Amanda Hill. Målvakten spelar såklart väldigt stor roll här för straffläggningen. Och jag tycker det här är härligt att en poäng, nu kan alltså finskorna ändå gå härifrån med ett 1-2 underläge, vilket kan spela roll för finska sisun i längden här i den här turneringen. Och som du sa innan, så härligt att man väger alla lags insats lika hårt. Ja, straffläggning, vad tycker du om det? Jag tycker det är skitkul. Jag tycker att det är väldigt många generellt innebandy som tycker att man hakar på det här fotbollsresonemanget att straffsparkstävlingar, det är bara lotteri och så. Jag tycker att om man jämför att göra ett mål i sudden death innebandy jämfört med 5 straffar per lag i en straffläggning, så tycker jag att ett mål i sudden death många gånger är mer slump än vad 5 straffar per lag är i innebandy. I en sport som fotboll där det blir väldigt få mål kan jag tycka att en förlängning där är ett mål, det liksom viktas hårdare där. Visst gäller det här att man ska inte få för stiffa handleder och det kan liksom avgöras på att någon är nervös och så i innebandy i sudden. Men jag ser hellre straffläggning. Härligt. Nu nämnde du 5 straffar. Jag tror att det är 3 straffar som gäller nu per lag. Och är det ett avgjort efter 3 straffar så fortsätter man med 1 straff per lag tills det är avgjort helt enkelt. Det är riktigt. Och när det är 3 straffar är det såklart lite mer slump. Men i de stora tävlingsmatcherna när det väl blir straffar så är det bäst av 5. Julia Peura kommer att lägga den första straffen för Finland. Amanda Hill står i det svenska målet. Står och hänger på det svenska målet till och med. Får man säga. Ser väldigt avslappnad ut Amanda Hill. Det är gott. Dotter till Mikael Hill som tränar
Mullsjö AIS i svenska Superliga på här sidan. Mullsjö som har gjort några bra matcher senast tiden, ja, får man säga. Ett lag som har varit underbetalt i poäng i början av den här säsongen och hela förra säsongen tycker jag. De har ett riktigt bra lag. Vi kommer att snacka mer om just Mullsjö i U19 herrarnas match så småningom. Ja. Men nu ser vi på straffläggningen. Första finska straffen. Bra räddning av Amanda Hill. Härligt. Och alldeles för stressad insats från Julia Peura. Hon skulle kunna bara dra den här dragningen mycket längre. Titta, så hade hon gjort mål. Men hon springer fram och när hon liksom drar den mycket, mycket längre ut så tar inte Amanda Hill den bollen. Men hon, det där är en väldigt, väldigt vanlig grej bland straffskyttar när man är lite nervös. Att man bara slänger iväg avslutet när man har gjort sin dragning så att säga. Under EFT i höstas såg vi kanske 50 straffar. Då var det här när jag pratade om och ingen av dem var så snabb som hon som Julia Peura fram. Nej, helt riktigt. Hon joggade fram i alla fall medan alla praktiskt taget går fram. Det är någonting som utomstående har väldigt svårt att acceptera med innebandyn, att det går så långsamt i en straffläggning. Återigen att man jämför med andra idrotter. Vilket fel, man får gå hur långsamt man vill. Och så har vi mål till Sverige 1-0 i straffläggningen genom Tilda Flodell. Härligt. Mm. Och ungefär samma dragning, lite tydligare slagskottsfint från Flodell, men hon drar den lite, lite längre och kollar vad skevt målvakten sitter. Hon sitter som att hon vill att hon ska gå dit och hon lyfter den lite grann också, därför går den mellan händerna. Hon kunde också ha hållit i den dragningen mycket längre, för målvakten hade inte kommit längre än så, men nu blir det mål ändå. Bra, då tar Finland in Alisa Pölönen. Som gjorde några sköna moves i slutet av matchen. Och som säkert är Finlands starka, ett av de starkaste korten bevisligen då, i straffläggningen. Hon har inte alls lika bråttom fram som Julia hade. Och så misslyckas hon helt med dragningen. Ja, hon skär bollen. Det här har jag bara sett typ Mattias Ryberg göra tidigare på höger. Kolla, hon skär bollen. Skär. Och undrar om inte det är faktiskt som får bollen att den får lite skruv och att hon träffar den på hälen på slutet. Det får liksom ingen riktig effekt. Det känns mer som estetik än funktion. Elin Björkman har nu chansen att avgöra straffläggningen om hon sätter den här och ger Sverige ointagliga 2-0 i så fall. Och hon lyfter den över. Hon har ju alla möjligheter i världen att sätta den. Ja, det har hon verkligen. Återigen en längre dragning så hade det varit mål. Nu var det ju väldigt bra läge ändå, i och för sig hon bara duttade den över lite grann. Och härlig Elin Björkman, bra intensitet. Ganska väntat att de skulle gå backhand på något sätt. Fortfarande kan då ställa Amanda Hill avgöra för Sverige om hon nu räddar den här straffen. Eller se till så att Vera Kauppi inte sätter den. Och sett efter den här matchen så är det nog ändå Vera Kauppi jag fruktar mest av alla som straffskytt. Mm. Men det är klart att hon har inte samma tempo här som hon har på plan. Det ser ut som att det kommer bli en forehanddragning och sen tillbaka backhand. Ja, mycket riktigt. Nu går utanför och Sverige har tagit hem straffläggningen. Den poängen. Och där har vi också den sista insatsen för många av tjejerna här laget. Många leenden och många skratt. 3 poäng. 2 poäng för matchen och 1 poäng för straffledningen. Ledning för Sverige med 3-0 i den här finkampen, och så får då tjejerna anledning att slappna av lite grann. Ansträngningen är över och många av tjejerna har gjort sitt. Ska vi ta och titta på målen i den här matchen? Det blev ju ganska många, närmare bestämt 11 stycken. Ja, det börjar lite oturligt här för Sverige. Beverly Smednes sitter lite felplacerad på 1-0-målet för Finland. Men Elin Björkman var det som tog tag i det svenska målskyttet på det där sättet. Vinner boll, gör det på dragningar, skjuter i krysset. Fantastiskt bra. Nathalie Jakobsson såg till att ge Sverige ledningen med 2-1 i slutet av den första perioden. Och i inledningen av den andra så var det återigen Nathalie Jakobsson som gjorde 3-1. Tilda Flodell var det som sköt 4-1-målet. Matilda Sjödin framme där, passar först, skjuter sen och gör 5-1.
Och plötsligt hade Sverige skaffat sig en stor ledning. Det gick fort där från 3-1, från 2-1 till 5-1. Noni Björkman försökte hålla Finland vid liv genom ett snyggt mål i krysset. Stina Ander såg till att mer eller mindre punktera den här matchen till 6-2. Elin Björkman gjorde sitt andra mål för matchen. Snyggt det också, 7-2. Och Matilda Sjödin fick göra sitt andra mål på det här sättet fram till 8-2. Sen blev det inte många mål i den tredje perioden. Inte förrän i slutet så fick centern i första femman Sara Sten göra 9-2. Och därigenom sitt... Ja, hon har ju faktiskt, hon kommer vara med nästa år troligtvis också i U19-VM. Jag gjorde min matematik lite här och såg att Sverige gör alltså 3 mål på frislag, 3 mål mot uppställt försvar och 3 mål efter bolltapp från finska spelarna. Så att det är liksom, de 3 bitarna kan ju inte fallera samtidigt. Då blir det tufft att slå ett lag som Sveriges landslag. Vilka 3 var det, sa du? Defensiva frislag hade de ju tufft. De släpper 3 där, finskorna. Ja. De släpper 3 mot uppställt försvar. Ja. Och de släpper 3 stycken när de själva tappar bollen i uppspelsfasen. Och det är ju 3 tunga delar. Jag tyckte att det där med uppspelsfasen var det som spelade störst roll för matchen. När de var tvungna att komma upp och chansa lite, då får man ju lite släpp mot uppställt försvar. Men ja, om man får de 3 bitarna, om man måste jobba med alla de 3 parallellt i en match mot ett så bra lag som Sverige, då blir det väldigt tufft. Mm. Och tufft blev det. Men som sagt, vi kommer att få se ett nytt svenskt lag få möta. Kanske många av det i det här finska laget. Och finländskarna kanske ligger lite för att börja bygga inför nästa års U19-VM damer. Bra poäng. Tack vare det. Jag hoppas vi ska få snack med några i det svenska laget. Jag hoppas på till exempel den svenska lagkaptenen Adina Augustsson. Men först ska det bli fotografering. Så vi får se hur det går med den biten. Mm. Jag tror du hamnade för oss i kön där. Samtidigt så ser vi de svenska U19-herrarna komma in och göra sig redo. Vi kan ju säga några ord om den matchen, för det här kommer kunna bli en helt fantastisk match. Åtminstone om vi minns den senaste mötet den 4 november i Växjö, när de här 2 lagen möttes. Och det var en helt fantastisk match med facit i hand. Jag vet inte om man som tränare tycker likadant som man kanske slet sitt hår. Men... Nej, då var man en tråkig tränare. Det är roligt ju. Ja, Finland hade en 5-1-ledning och Sverige vände och vann med 8-7 till slut. Bland annat efter 4 mål av Mullsjöspelaren Emil Kihlblom. Just det. En mycket rolig match, och det gör ju faktiskt att de här 2 lagen har sett fram emot den här matchen. Finländarna är väldigt revanschugna, och vi tycker egentligen inte att det skiljer så mycket kvalitet på de här 2 lagen sett hur det såg ut totalt sett i förra matchen. Däremot var de här svängningarna väldigt roliga. Vad minns du av matchen? Jag minns att jag tyckte att Sverige ändå var klart bättre när de fick ordning på sin högsta nivå, så att säga. Jag tycker Sverige är ett bättre lag, men jag tycker, som du säger här, att det kommer att börja för jättebra underhållning. Det är ju, Sverige spelar ju så helt enkelt. De spelar väldigt, väldigt offensivt. De har i princip kullkastat allt man tänker kring att man ska ha 2 backar, en center och 2 forwards i anfallsspelet, utan spelar snarare med en libero, en spindel, 2 vingar och en topp. Det ska vi komma tillbaka till senare. Men Sveriges inställning till spel med bollen och finnarnas individuella skicklighet på sina toppar borgar för att du inte ska göra något annat än att titta på den här matchen närmaste 2,5 timmarna. U19-matchen för herrar börjar 12.45. Går live här på sportsground.tv. Fortsätt att häng med oss. Jag vet inte riktigt hur det blir, om vi får någon intervju med någon av spelarna eller förbundskaptenen i det svenska U19-damlandslaget för att summera den här matchen. De gestikulerar och pekar lite där nere. Jag hoppas att det var av den anledningen. Mm. Det kan vara på gång. Ja, men det är en spännande match. Det kommer att vara Sveriges bredd på U19 här mot Finlands spets. Så som det såg ut sist. Jag håller verkligen med dig. Det kommer att bli en höjdare och se fram emot. 2 jätteskickliga lag. Så att det blir säkert en riktig höjdare. Ja, vi kommer att få någon eller ett par intervjuer från damerna här, och det är intressant inte minst med tanke på framtiden och få höra lite hur tankarna går. Ja, vad säger du om att vara i Borås då?
inte känns som något starkare innebandyfäste i Sverige. Nej, de hade en del bra, de har en del bra spelare som kommer härifrån på här sidan, exempelvis Kimmo Eskelinen, Martin Emanuelsson med flera. Så att de har hamnat i Varberg, alla de gubbarna. Jag har en känsla dock att de håller på att svänga lite till mer Göteborgs sympatier här nu för tiden. Nu har vi Åsa Kotten Karlsson med oss, framgångsrik förbundskapten får man säga. Obesegrad så här långt. Ja, det var ganska skönt att vinna. Ja, grattis så mycket. Det var en väldigt klar seger till slut. Och framförallt andra perioden där det exploderade för er. Hur summerar du matchen? Ja, det var ju lite som vi sa där i första periodpausen, att vi skulle gå in och justera lite och lägga upp en forward till då när de spelade 1-2-2. Då fick vi ju ganska snabbt hål på dem på det sättet och sen ramlade in några bollar till. Och det är klart att då blir det ju tryggt och skönt för oss och Finland måste jaga. Så att andra perioden var ju jättebra från vår sida. Tredje perioden så gick vi in och sa att vi skulle försöka hålla i bollen och minimera våra misstag och inte tappa dem så mycket på mittplan där finnarna vill att vi ska tappa den och få en spelvändning emot oss. Så jag tycker att vi spelade av den sista perioden och kryddan på verket var ju att vi fick göra ett mål också. David Jansson noterade här en trippel kan man säga i det svenska spelet. Ni gjorde tre mål på tre olika sätt. Berätta vad du menar. Ja, precis. Först vill jag bara fråga Åsa angående, du pratar mycket om utveckling så här Åsa. Ja. Hur ser du då på direktiven att gå in och spela av en sista period? Nej, alltså vi ska inte spela av utan vi ska försöka jobba med passningskvaliteten, att vi ska försöka behålla bollen inom laget så att, och hota när vi har de riktiga lägena. Vi ska inte försöka tappa dem på mittplan och så att vi jobbar ju med utvecklingen genom att inte försöka spela direkt in i mitten på mittplan, för det är ju där finnarna vill. Så att vi jobbar med utvecklingen genom att kanske behålla bollen mer och ta rätt avslut vid rätt tillfällen och jobba med passningskvaliteten så att... I offensiven, Åsa, så gör ni alltså tre mål på frislag. Ni gör tre mål mot deras uppställda försvar, i synnerhet efter den effekten du fick av att flytta upp en spelare till mot deras 1-2-2. Och tre efter att ni vinner boll i deras uppspelsfas. Vilken av de där tre är du mest nöjd med? Kommer du ihåg alla tre på första? Nej, det gör jag inte, men... Om man ska sortera det så att det som är så fantastiskt med detta laget är att vi har ju inte tränat på frislag överhuvudtaget och så går vi in och gör tre mål på frislag när de själva tar initiativet, för vi hinner ju inte med att göra det, vi kommer ju göra det sen. Så att, och sen är det ju givetvis trevligt att göra mål mot uppställd försvar så att säga när vi jobbar med våra uppspel och så. Jag undrar lite grann nu, hur är stämningen i laget? Merparten av de här tjejerna så går lite av en epok i graven i med att de gör sina sista U19-landskamper. De vet inte när de får dra på sig en blågul tröja igen om de ens får göra det. Hur är stämningen i laget nu? Ja, nu är vi väl glada för att vi vann här och att vi vann också straffarna då, så att, men sen så får vi ju se här, nu ska vi vara här i hallen och titta på både U19 och dam och herrarna och så ska vi vara gemensamma inne ikväll, så att det kommer nog kanske bli en eller annan tår här imorgon när vi avslutar det hela, för många av dem har ju som sagt varit med på en väldigt lång resa och några är bara i starten på det, så det är klart att det kommer vara skiftande, både glädje och sorg. Har vi på plan idag fått se nyckelspelarna i nästa års U19-VM? Ja, det är nog inte helt otippat att de kommer vara med där, vad det lider. Okej, härligt. Och du är med då förstås också? Ja, vi får hoppas på det, att vi får fortsätta jobba med detta intressanta uppdrag, jag och Peter här. Så att, och vi ser fram emot VM-säsong. Vad bra, härligt. Hälsa Peter och gratulera så mycket också då. Och så ta hand om tjejerna. Ja, vill du prata med Adina också eller? Ja, gärna det. Ja, här kommer hon. Adina Augustsson kommer vi få träffa också. Adina Augustsson, kapten, lagkapten i det svenska U19-landslaget. Och lagkapten har du varit för sista gången nu i det här U19-landslaget. Hur känns det? Jo, det känns lite vemodigt, men det är dags att släppa in nya nu. Ja, hur mår ni egentligen? Är det lite av en epok som går i graven nu när ni inte får spela fler U19-landskamper? Ursäkta, jag hör inte vad du säger. Ja, jag frågar om det är lite av en epok som går i graven för er när ni inte får spela fler U19-landskamper. Jag hör inte. Nej, okej. Hur är det att inte få spela fler U19-landskamper? För ni verkar trivas väldigt bra. Ja, det är väl alltid jobbigt att lämna det här laget, det är klart, men det är dags att ta nästa steg. Grattis till en väldigt bra match, 9-2, det var ingen snack om saken. Hur ser du på det?
Ja, det var lite stressigt och så i början, men jag känner att vi tar tag i matchen i andra perioden och i tredje spelar vi klart den. Ja. Vad var det ni gjorde bra och var det någonting som ni gjorde mindre bra? Ja, jag tycker att vi går rakare på mål och vågar ta avslut i andra perioden. Jag tycker det är som avgör matchen, så det är det jag tycker vi gör bra. Ja, det mindre bra, det var väl vi kanske lite dåligt tålamod i första där som gör att vi inte kommer igång riktigt. Vad tar du med dig hem till Hagfors från det här då? Ja, men det är väl att fortsätta kämpa på och jobba för att ta nästa steg. Det är ju skitkul där. Härligt att höra. David, har du någonting att säga till? Ja, först och främst Adina, grattis till en väldigt väl genomförd match. Du är en tvåvägsspelare av rang. Vad upplever du var dina största förtjänster på plan idag? Vad är du mest nöjd med själv? Ja, nej, men det är som du säger att jag är tvåvägsspelare, så det känns som att jag tar den mer defensiva rollen i vår femma. Ja. Grattis och väldigt bra spelat. Tack. Härligt att få gå in och snacka med tjejerna och ta hand om dem. Tack så mycket och hälsa dem och gratulera så mycket. Mm, tack. Vad bra, vi lägger väl den här matchen till handlingarna. Japp. Nu haglar klyschorna här. Ja. Men vi ser ju fram emot den här U19-matchen för herrar. Inte minst med det senaste mötet på näthinnan som var en fantastisk match. Det kan bli fantastisk innebandy. U19-innebandy på landslagsnivå. Där händer det väldigt mycket. Ja. Det är högt tempo. Det är kanske inte lika organiserat eller strukturerat som det blir på herrarnas sida, vilket gör det till väldigt roligt och väldigt sevärt. Verkligen, det är organiserat på ett annat sätt och det är en strävan att gå framåt. Och nu gör de ju, Per-Henrik Ling hade väl vridit sig av glädje i graven här, man tittar på dem just nu, de ser ut att förbereda sig minutiöst. Så att det kan väl bli, det finns väl alla förutsättningar för en jättespännande match. Matchen börjar 12.45, men fem minuter innan dess, 12.40 är vi tillbaka och inleder sändningen från härifrån Boråshallen med den andra matchen av dagens fyra i Finnkampen. Så häng med oss, 12.40 är vi tillbaka i Boråshallen. Vi hörs och ses då. Det gör vi.